Varmt välkomna till 2020 års forskningens dag. Både ni som tittar på livesändningen och ni som tittar i efterhand. Forskningens dag, det är verkligen en av årets höjdpunkter då vi, Region Skåne och medicinska fakulteten vid Lunds universitet uppmärksammar god forskning och dess betydelse för oss människor. Idag kommer ni få ta del av fascinerande forskning vid Lunds universitet och Region Skåne. Inom ett högaktuellt tema. Genvägar till ett bättre liv. Hur används den nya gentekniken redan idag? Och vad väntar runt hörnet? Det ska vi höra mycket mer om. Jag ser fram emot en spännande eftermiddag. Och lämnar nu med varm hand över till vår moderator, Anders Milner. Tack så mycket och återigen varmt välkomna till forskningens dag 2020. Jag heter alltså Anders Milner och har fått den stora äran att vara er guide här idag. Genvägar till ett bättre liv, det heter alltså programmet här i år. Och gentekniken har ju på riktigt genomgått en fantastisk utveckling de senaste åren. Idag så kan man kartlägga en människas hela arvsmassa på bara ett par dagar. Och utvecklingen går så otroligt fort framåt att de möjligheter vi har kan få en att häpna. För några veckor sedan så nåddes vi av budet av att årets Nobelpristagare i kemi var två forskare som fick priset för upptäckten av den så kallade gensaxen CRISPR. Och just den här gensaxen, ja, den kommer vi få höra talas om mycket här idag. På plats här i sjukhusaulan i Lund finns några av Lunds universitets mest framstående forskare redo att ta er med på en resa in i genteknikens fantastiska värld. Och det här är en resa som handlar om svindlande framsteg och vi hoppas och tror att vi kommer kunna få er just att svindla idag. Vi är här tillsammans digitalt på grund av rådande omständigheter såklart. Men det innebär inte att ni inte kan interagera med oss, tvärtom. Genom att gå till menti.com och knappa in den här koden som ni ser på era bilder just nu så kan ni alltså ställa frågor till våra föreläsare och det vill vi jättegärna att ni gör. Vi kommer att lyfta några frågor direkt efter varje presentation och några andra mot slutet av dagen. Och då kommer vi också lägga ut kontaktuppgifter till samtliga av dagens föreläsare så att ni kan fortsätta diskutera de här sakerna som vi pratar om idag. Men hörni, nu är det hög tid att vi börjar och vad skulle kunna vara en bättre och mer passande inledning än att inleda med en introduktion kring något som faktiskt är grundläggande för oss alla, nämligen vår arvsmassa. Och här för att berätta mer om detta finns Karin Broberg, professor i arbets- och miljömedicin. Varmt välkommen till forskningens dag 2020, Karin. Ja, ni känner säkert till att genetiken har betydelse för om vi håller oss friska eller om vi blir sjuka. Och inte minst har det stått mycket i tidningarna och på media de senaste åren om att ny genteknik kan användas för att både diagnostisera och bota sjukdom. Allt från cancer, diabetes, svåra ärftliga sjukdomar, men också för att bota dumhet. Och som sagt tidigare idag så har det varit en revolution inom gentekniken som nyligen uppmärksammades också av Nobelkommittén. Där som har då gett priset i, än inte gett, men de kommer att få priset i kemi till Jennifer Doudna och Emmanuel Charpentier för deras utvecklande av CRISPR-Cas9 som ett verktyg och det kallas också för gensaxen. Och det som då Claes Gustafsson, ordförande i Nobelkommittén, säger här är det finns en enorm kraft i gensaxen som angår oss alla. Det har inte bara revolutionerat grundvetenskapen utan även växtförädlingen och kommer leda till nyskapande medicinska behandlingar.
Så vi vill här idag under forskningens dag visa vad vi på Lunds universitet och Region Skåne idag arbetar med när det gäller ny genteknik för diagnostik och sjukdom, bota sjukdom, men också vad som ligger nära i framtiden. Men som sagt, jag börjar med lite grundläggande om genetik. Vår arvsmassa, DNA, det finns till största delen packat inne i cellkärnan. Och det är packat för det så mycket det ska få plats in i cellkärnan till kromosomer. Om man då snurrar upp det så ser man att den grundläggande molekylen är, som ni säkert känner till, dubbelsträngat DNA. Och de här strängarna hålls ihop av baser. De här baserna då i sin tur, de är bara fyra till antalet, men fyra stycken möjliggör en nästan oändlig antal kombinationer som utgör då livets kod. Vad är då en gen? Jo, en gen är en enhet av baser som kodar för en mönstermolekyl, ett RNA, som i sin tur kan läsas av till ett protein. Och det är proteinerna som bygger upp vävnaderna i kroppen och utför många livsnödvändiga processer. Vi har ungefär 20 000 proteinkodande gener. Och när jag läste biologi på universitetet så sa man that's it. Men nu, efter att vi har lärt oss mycket mer om genomet, så har vi insett att det finns väldigt många gener som bara blir RNA. Och de är faktiskt fler än de proteinkodande. Så här finns massor med att lära, ta reda på vad de gör. Och om vi då säger ordet genom, så brukar man säga att det är summan av alla gener i en organism, eller summan av allt DNA. Ibland blir det fel i DNA. Och om det inte korrigeras korrekt så uppstår en mutation. Och det ni ser på bilden här, det är bara ett utbyte av en bas till en annan, en så kallad punktmutation. De här kan, man kan födas med en mutation som man har i alla sina celler, eller det kan uppstå i kroppen på olika ställen helt naturligt, bara för att vi andas, vi åldras och vi utsätts för kanske en farlig miljö. Om det är så att mutationen är så allvarlig att den i sig kan ge en väldigt allvarlig sjukdom, så kallas det för en genetisk sjukdom. Men det är, vi bär på en massa genetisk variation, alla vi människor. Och de kan i sig, ofta är det flera stycken varianter av en gen som kan bidra till faktiskt risken att utveckla sjukdom. De är inte tillräckliga att ge sjukdomen i sig, men tillsammans med kanske ett syndfullt levande eller andra faktorer gör att vi då får en risk för att utveckla livsstilssjukdomar. Och viktigt här att komma ihåg att vi alla bär på de här varianterna som ger oss risk eller mindre risk för sjukdom. En sak som jag heller inte visste när jag läste biologi, det var hur man skulle förklara att trots att vi har samma arvsmassa, eller likadan arvsmassa i alla våra celler, så har vi celler med väldigt olika funktion och utseende. Och hur kan det förklaras? Och det är någonting som ungefär för 10 år sedan riktigt man förstod. Och vad är det då som händer? Jo, det är epigenetik som är, kan man säga, ett lager utanpå den genetiska koden som styr vilka gener som ska uttryckas och när. Och det kommer vi också höra mer om idag. Vad är det då för verktyg vi har för att läsa och ändra DNA? Massiv parallell sekvensering har möjliggjort en fantastisk utveckling som möjliggör att man på väldigt kort tid kan läsa ett helt genom i en organism. Och hur det går till, det är då att man tar ett prov, till exempel ett blodprov, extraherar, alltså utvinner DNA, klipper det slumpvis och sen så läser man det, sekvenserar det parallellt. Och då kommer det finnas överlapp mellan många bitar. Och med hjälp av väldigt stark datorkraft så kan man sen pussla ihop det här till ett totalt genom. Om vi då vill korrigera någonting inne i kroppen, alltså till exempel ersätta en defekt, en muterad gen med en frisk gen, då kallas det för genterapi.
Och det finns olika sätt att göra detta på. Men kanske det mest fiffiga här som har kommit på sistone, det är faktiskt att gå in i cellen och korrigera på plats. Och det gör man då med det här CRISPR-Cas9-verktyget eller gensaxen. Och här på bilden så ser ni lite förenklat hur det ser ut, men det är faktiskt ett ganska enkelt system. Vi har ett Cas9 som är ett protein som kan klippa det dubbelsträngade DNA, och vi har ett guide-RNA som ser till att Cas9 sätter sig på rätt plats och klipper exakt vid rätt bas. Och sen kan man då modifiera den här tekniken på lite olika sätt så att man får ändrat då i DNA exakt det man vill. Kanske en punktmutation, man kanske vill sätta in en ny gen, man vill ta bort en gen. Och det här var då så fiffigt så att det leder till årets Nobelpris. Tack! Tack så jättemycket, Karin. Och här, du berättade lite grann här om hur mycket som man har lärt sig sedan du själv studerade. Vad tänker du att vi ligger framför oss som vi om några år kommer kunna säga att oj, det här hade vi inte någon aning om nu, för utvecklingen går ju så snabbt framåt. Vad väntar runt hörnet, tror du? Alltså jag tror att om man kan... Om vi systematiskt skulle kunna ta reda på vad varje bas i vårt genom faktiskt gör, vilken funktion vi har, då öppnas ju enorma möjligheter för att då också bota sjukdom eller diagnostisera. Men det är ett tidskrävande och kommer kräva liksom en väldigt gemensam satsning för att göra det. Men när man väl vet det, då har man all framtida möjligheter framför sig. Och när tror du det ligger i tiden ungefär? Alltså med hjälp av CRISPR-Cas9 så kan ju vi göra det här systematiskt. Bas för bas ändra. Kräver lite pengar, men jag skulle gissa mellan 10-20 år. Något sånt. Du nämner också datorkraft med en väldigt stark datorkraft. Och vi har ju också en utveckling där datorer väldigt snabbt blir allt mer kraftfullare. Är det också spelar det också roll för möjligheterna, det vill säga själva datorkraftsutvecklingen, eller är det här rent på vad forskarna upptäcker som ger möjligheterna framåt? Alltså det är ju en väldigt nära samarbete mellan teknik för att göra biologiska framsteg. Och de har skett parallellt, men jag tror nu ser man den enorma potentialen. Så här kommer tekniken att verkligen gå hand i hand. Datorkraft för att lösa de här biologiska frågeställningarna. Mm. Absolut. Vad tycker du personligen själv? Vad är du mest sugen på att ska lösa sig? Vad är du mest spänd på att få veta framåt? Alltså, rent grundläggande, bara det att vi har en massa gener som gör ett RNA som vi i väldigt stor utsträckning inte vet vad det leder till. Det säger någonting om hur komplex cellen är och därmed hur komplexa varelser vi är. Om vi kan få reda på vad de här RNA gör, det kommer att vara en revolution det också. Vi kommer att följa detta noga. Tusen tack för att du kom hit, Karin. Och hörni, ni där hemma, fortsätt gärna att skriva frågor så kommer vi plocka upp dem efter varje föreläsare är klart, och ni hittar dem på menti.com. Ni ser detta på era skärmar just nu. Hörni, idag så finns ju alltså möjlighet då att läsa av det mänskliga genomet, det vill säga summan av allt DNA på väldigt kort tid som vi vet nu. Och det här ger då fantastiska möjligheter för cancerdiagnostik, för fosterdiagnostik, för ärftliga sjukdomar och en massa annat. Men hur går det här egentligen till och hur fungerar det? Ja, det ska Sofia Gruber-Sahl reda ut för oss nu. Hon är doktor i experimentell onkologi. Varmt välkommen till Forskningens dag 2020. Tack. Tack så mycket. Det första humana genomet som sekvenserades på 90-talet. Det tog nästan 13 år att sekvensera. Det gjordes inom ett stort internationellt samarbetsprojekt med många deltagande laboratorier.
idag, drygt 20 år senare, kan vi på vårt labb sekvensera 48 humana genom parallellt på ett och samma instrument på 3 dagar. Vem är då vi? Jo, vi är Centrum för molekylär diagnostik. Vi startades för drygt 14 år sedan, eller 4 år sedan startades vi upp. Vi finns i Lund och vi startades upp inom Region Skåne för att vara en modern sekvenseringsresurs för hela södra sjukvårdsregionen. Och bildandet av centret byggde vidare på många år i stark forskning inom genomik och genetik vid Lunds universitet. Vi är idag 26 anställda. Vi arbetar i nära samarbete med vår systerfacilitet för sekvensering på Lunds universitet. Och vi deltar i nationella kvalitetshöjande initiativ. Vi sitter också i nya toppmoderna laboratorium där vi har instrument som är anpassade för att hantera många prover samtidigt i stor skala. Och som ett av ett fåtal ställen i Sverige har vi det största sekvenseringsinstrumentet på marknaden. Men vad är det då som gör att vi kan sekvensera så snabbt? Jo, det är metoden massiv parallell sekvensering som nämndes här tidigare. Det är det som möjliggör det. Vad som är speciellt med den här metoden är att den kan läsa av sekvensen från många olika prover tillsammans parallellt. På vårt största sekvenseringsinstrument kan den läsa av 20 miljarder sekvenser samtidigt. Och det här är mycket snabbare, innebär att det blir mycket snabbare metod än tidigare sekvenseringsmetoder. Och i takt med att kostnaden har gått ner har det också möjliggjort att man mer och mer kan använda metoden inte bara i forskningen utan även inom sjukvården. Och att realtid analysera patientprover och använda den informationen för att vägleda vården. Vad är det då vi letar efter i all den här sekvensen? Jo, vi letar efter fel eller avvikelser bland de 4 bokstäverna A, C, G och T. Man kan likna det vid att läsa tusentals böcker och leta efter stavfel. Det kan vara små stavfel, ord, sidor eller hela böcker som kanske saknas, finns i duplikat eller sitter på fel ställe. Om man räknar om antalet bokstäver till antal böcker så skulle en människas sekvenserade genom bli en boktrave lika hög som Mount Everest. Som tur var läser vi inte alla de här bokstäverna själva, utan vi har stora, kraftiga beräkningsdatorer till hjälp. Men vad ska vi använda de här varianterna eller felen som vi hittar? Vad använder vi det till? Jo, målet är att vi ska kunna hjälpa vården att ge en bättre individanpassad vård. Traditionellt har man gett samma behandling till en större grupp patienter och för en del patienter har det gått bra, de har svarat på behandlingen, andra har inte svarat. Men ju mer detaljerad information man har om individens sjukdom, desto bättre kan vården skräddarsy behandlingen just för den specifika individen och därmed få en mer effektiv vård. Och det kan röra sig om att man kan få en förfinad diagnos. Man kan få en förbättrad bedömning av prognosen eller att man kan erbjuda en bättre behandling som till exempel en mer effektiv medicinering eller förebyggande vård. Vad är det då för kliniska problem vi jobbar med? Jo, en av de vanligaste är cancer. Och då letar vi oftast mutationer i själva cancern och vi hanterar många olika typer av cancer, till exempel lungcancer, melanom, äggstockscancer, leukemier, etc. Och oftast används denna informationen till att ge en mer specifik eller så kallad riktad medicinering som man vet fungerar bra på tumörer med en viss mutation eller ett visst mutationsmönster. Men man kan också använda informationen för att ställa diagnos eller för att lättare eller bättre förutsäga prognosen. Ibland används det också för att se hur bra en pågående behandling fungerar och eventuellt byta mediciner om man ser att den inte fungerar bra. Och då i vissa fall så analyserar vi arvsmassan från blodprovet från cancerpatienterna. Vi sekvenserar också arvsmassan
från gravida kvinnor, från ett blodprov från gravida kvinnor, för att identifiera avvikelser i fostrets arvsmassa. Vi sekvenserar, eller vi letar också mutationer hos patienter och familjer som är drabbade av ärftliga, ovanliga ärftliga sjukdomar och ärftlig cancer. Detta för att patienterna ska kunna få en diagnos, eller för att man ska få ta reda på eller få reda på om man är bärare av ett sjukdomsanlag. Man kan då i vissa fall få en bättre behandling eller bättre förebyggande vård, men det kan också vara så att man kan få gå på tätare kontroll om man har en förhöjd risk för en viss cancer. Men vi sekvenserar inte bara arvsmassa från människor. Vi analyserar också arvsmassan från bakterier och från virus. Som till exempel att vi utreder antibiotikaresistens hos bakterier. Men också som i år har vi testat covid-19-virus hos personer med misstänkt smitta. Så vad har vi då gjort under de här 4 åren som vi har jobbat med detta? Antalet analyser som vi utför bara ökar. Bara detta året kommer vi ha kört 6000 kliniska sekvenseringsprover. I mars fick vi snabbt sätta upp covid-19-test och sedan dess har vi kört 80 000 tester. Hittills under de här 4 åren, om man räknar bort covid-testerna, har vi hjälpt 14 000 patienter i 25 olika kliniska frågeställningar att få en förbättrad vård. Och kurvan går uppåt. Efterfrågan på de här analyserna bara ökar. Och slutligen vill jag bara säga att den sekvens som vi hittills har analyserat under de här 4 åren, det motsvarar att läsa 400 miljoner böcker. Om man skulle trava de här böckerna skulle det bilda en boktrave nästan 1,5 gånger jordens diameter. Tack. Tack så jättemycket. Hur kommer den här verksamheten att skalas upp framåt? Ja, alltså vi har ju expanderat hela tiden och fortsätter att göra så. Men inte bara genom både vad det gäller datorkraft och personal och instrument. Men vi försöker ju göra det mer effektivt också. Automatisera så vi kan hantera större prover med samma instrumentpark eller samma mängdpass. För det känns som att den är växande. Ja, den växer. Ja. Det verkar inte vilja ta slut. Nej. Och sen är det ju en väldigt stor teknisk utveckling också. Så vi håller ju koll på, vi gör omvärldsanalys och håller koll på när nya instrument kommer eller nya analyser som kan göra det billigare och snabbare och med bättre kvalitet. Så det tar inte slut. Om jag förstår det rätt så är det unikt att den här forskningen ligger inom sjukvården. Stämmer det? Och i så fall, vad är vinsterna med att det är så? Ja, på många ställen har den legat på universitetet. Men genom så som vi jobbar så ligger vi jobbar väldigt nära i team med kliniker, det är inom labbmedicin som kliniska patologer, genetiker, mikrobiologer, kemister och så vidare. Och jobbar tillsammans för att sätta upp de här grejerna. Och länken ut till läkaren som behandlar patienten är närmare. Och vi kan svara lite snabbare på att hjälpa till att sätta upp grejer. Som att vi satt upp covid-19-testningen väldigt snabbt. Och vad är det då ni får som man inte får annars? Så att säga. Är det snabbheten eller är det... Ja, samarbete tror jag. Ja. Och sen ligger vi också inom samma datornätverk och så vidare. Mm. Men vi har närmare kontakt. Superspännande. Stort tack för att du kom hit och berättade om detta idag, Sofia. Tack så mycket. Tack så mycket. Och hör ni, som ni kanske vet så blir vi ju tack vare utvecklingen också äldre och äldre. Men det här innebär också att när vi blir äldre och äldre så kommer allt fler att drabbas av hjärnsjukdomar. Men våra möjligheter att behandla människor, de ökar också otroligt snabbt. Och inom bara några år så kommer vi antagligen att kunna behandla och kanske förebygga till exempelvis Alzheimers. Och vet ni, den här tekniken, ja, den finns redan idag. Och här i Lund pågår aktuell forskning som är fantastisk. Och här för att berätta mer om den här spännande utvecklingen där hjärnans sjukdomar behandlas med genterapi finns Johan Jakobsson som är professor i neurovetenskap. Varmt välkommen hit. Tack så mycket, Anders. Ja, precis som Anders sa så ska jag prata lite om hjärnan och hur vi tror att genteknik kan användas för att behandla hjärnans sjukdomar i framtiden.
Jag tänkte att jag skulle börja med den här bilden. Så till vänster här ser ni data från FN. Där FN har analyserat den förväntade livstiden hos jordens befolkning. Och som ni kan se har detta ökat ganska kraftigt under de senaste decennierna. Och det förväntas öka till ännu högre ålder under de närmaste decennierna. Detta innebär att antalet gamla människor i världen kommer bli betydligt högre än den är nu idag. Och det är värt att komma ihåg när man tänker på hjärnan och hjärnans sjukdomar. För de flesta av hjärnans sjukdomar bryter ut vid en hög ålder. Exempelvis Alzheimers sjukdom och Parkinsons sjukdom. För bägge dessa sjukdomar är ålder den största riskfaktorn. Så detta innebär att antalet människor som har hjärnsjukdomar kommer kraftigt öka i framtiden och bli ett stort problem för samhället. Så, beror då hjärnans sjukdomar på våra gener? Ja, kan man egentligen svara både ja och nej. Vissa av hjärnans sjukdomar är av en ärftlig natur, exempelvis Huntingtons sjukdom, som man får av en muterad gen. Medan andra sjukdomar, exempelvis Alzheimers och Parkinsons sjukdom som jag nämnde, de är sporadiska brukar vi säga. Det är så att vi vet egentligen inte varför de flesta patienter med dessa sjukdomar får sjukdomen. Och vi vet som jag sa att ålder är den viktigaste faktorn. Men åldern spelar en viktig roll tillsammans med våra gener. Och som Karin nämnde innan så finns det något som kallas för riskvarianter. Och vissa av de här generna har då olika varianter som ökar risken för sjukdomen. Så ett exempel här som man brukar nämna är den här genen APOE4. Och bär man den här varianten av den här genen, då är risken att få Alzheimers till exempel 20 gånger större. Så det är frågan, kan vi använda genteknik i hjärnan? Och kommer vi i framtiden kunna använda det här för att behandla hjärnans sjukdomar? Så jag ska visa en film här från vårt laboratorium i Lund. Och här har vi, det här är en 3D-bild från en mushjärna. Och vad ni ser i den här hjärnan är då små vita prickar. Och de här vita prickarna, det är celler som vi har genmodifierat i de här mössen. Vi har ändrat en liten sekvens på ett specifikt ställe i DNA på de här cellerna i mössen. Och det här gjorde vi när mössen levde. Så med andra ord, man kan göra genmodifiering idag i en levande hjärna. I mus här som ni såg, men man kommer snart kunna göra detta i människor också. Och den tekniken vi använt för att göra detta är den här teknik som Karin nämnde innan, som är CRISPR. Som verkligen har förändrat verkligheten för att kunna göra genmodifierade organismer. Och också genmodifiera hjärnan. Och det som Karin sa är ett enkelt system där man kan bestämma var i DNA man ska ändra på den genetiska koden. Så jag tänkte prata om ett par olika exempel hur vi tror att detta kommer kunna användas i framtiden. Så det första exemplet är Huntingtons sjukdom. Så det här är en ärftlig sjukdom som beror på mutation i Huntington-genen. Är du genbärare så kommer du att bli sjuk, och du kommer bli sjuk i vuxen ålder. Här är bilder då på en frisk, till höger är det bilder på en frisk individ som avlivit och en person som då är bärare för Huntingtons sjukdom. Och då dör en specifik typ av nervceller i hjärnan. Men vi tror nu att med CRISPR så kommer man kunna reparera den här muterade genen och på så sätt hindra att sjukdomen bryter ut. Och här pågår mycket forskning i olika delar av världen, inklusive i Lund. Och här till höger har jag tagit med en bild från vårt labb där vi har odlat en nervcell från en patient med Huntingtons sjukdom. Och den här nervcellen har vi korrigerat med hjälp av CRISPR. Vilket gör att i cellkultur, eller i labbet, så kan vi nu korrigera den här cellen och få den att bli frisk. Så vi tror att man kommer i framtiden att kunna korrigera celler i den levande patienten och på så sätt hindra att sjukdomen bryter ut. Ett annat exempel är Alzheimers sjukdom. Så som jag sa innan så de flesta fall av Alzheimers beror inte på en mutation i en speciell gen utan vi vet faktiskt inte varför man får Alzheimers. Men det finns olika genvarianter som ökar risken för sjukdomen. Så om man då tar ett gentest idag så kan man redan nu säga att du har en ökad risk för sjukdomen. Så vi tänker oss att i framtiden när man har tagit ett sådant gentest så kommer man med hjälp av CRISPR kunna korrigera den här riskvarianten. På så sätt minska risken för att du får sjukdomen. Med andra ord att man använder en förebyggande genbehandling. Så, är det här bara en fantasi eller science fiction? Eller kommer det hamna? Kommer människor kunna bli genmodifierade? Jag ska säga att det har redan skett. Här är en bild. Den första patienten
Men en ärftlig ögonsjukdom behandlades med CRISPR under våren 2020. Så redan idag går det med andra ord omkring genmodifierade människor i världen. Det är inte bara i ögat utan även i andra organ. Och det här kommer kraftigt öka de närmaste åren. Så CRISPR-behandling i hjärnan och i andra organ, det är ingen fantasi utan det är något som redan har börjat. Och som snabbt kommer nå ett stort antal människor. Så tack för... Tack så jättemycket, Johan. Tack så mycket. Hur fort går det egentligen? Vi såg här då, våren 2020 så har vi alltså behandling med ögon. Och det vi pratar om, möjlighet som man kan då göra på möss. När ligger det, var i tiden ligger detta? Jag tror att de första hjärnsjukdomarna kommer börja behandlas med CRISPR inom de närmaste 3-4 åren kanske. Jag tycker det går väldigt fort, den här utvecklingen. Och den här som vi såg med ögonpatienten, ja. Då är det så att är det då fler som har, var det ett test man har testat igen? Eller är det... Nej, jag tror det är fler patienter man har testat. Jag vet ingenting om hur resultatet är med den här behandlingen. Men... Nej. Och det här är ju på riktigt svindlande som vi sa i inledningen då. Lite senare mot dagen så kommer vi att lyfta lite frågor som handlar om etiska frågeställningar och existentiella frågeställningar, vad det gör med oss som människor. Du som är mitt uppe i detta arbete, hur går dina egna reflektioner kring etik och existentiella frågor? Ja, jag tycker det är viktigt att man använder det här. Framförallt är det viktigt att den här tekniken används, för den kommer kunna göra livet bättre för många människor. Man kommer kunna behandla många patienter med allvarliga sjukdomar med den här tekniken och den kommer komma till glädje för många patienter. Sen finns det naturligtvis, som du säger, en baksida, för att man kommer kunna använda den här tekniken till annat också. Och vad som ofta nämns till exempel, man kommer göra förbättringar. Man kommer försöka göra människor som blir äldre, längre, mer intelligenta. Och här är frågan om... Det låter som bra saker. Ja, för det första är frågan om det fungerar eller inte. Och sen är frågan vad man ska lägga resurserna på. Ja. Men jag håller med, många av de här sakerna kommer att utvecklas. Mm. Och det kommer komma produkter som erbjuder det här, det tror jag. Hur ni som sysslar med det här, hur mycket pratar ni om sådana frågor på fikarasterna? Nej, vi diskuterar det här en hel del faktiskt. Ja. För att det här tekniken var, för när jag var doktorand kändes det här, det var verkligen science fiction. Det har utvecklingen gått oerhört snabbt, men ja, vi diskuterar ganska mycket, för jag tror att detta kommer verkligen kunna förändra livet för många människor på ett sätt man inte kan föreställa sig idag egentligen. Mm. Finns det andra sådana steg som vi såg med ögonsjukdomen, några andra som nu du vet redan pågår försök ute i världen med? Ja, det finns ett antal ärftliga blodsjukdomar där det används också. Och där vet jag att det finns mycket lovande resultat. Men sen fortgår utvecklingen på ett stort antal sjukdomar i ett flertal olika organ. Så jag tror inom bara, som jag sa, bara 3-4 år så kommer hundratals eller om inte tusentals människor har behandlats med den här tekniken. Mm. Vilka möjligheter tycker du själv är mest spännande framöver? Ja, det som jag tycker är mest spännande är om man kan använda den här tekniken för att behandla folksjukdomar eller förebygga folksjukdomar. Det vill säga sjukdomar som drabbar en stor del av befolkningen där vi idag har väldigt lite behandling att erbjuda. Mm. Det tror jag är något viktigt för framtiden. Johan, stort tack för att du kom hit idag. Tack så mycket. Och hörni, för vår del är det dags att ta en kort liten paus. Och vi ses här igen klockan 15:10. Välkomna tillbaka då. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka. Ni som tittar, glöm inte att ni hela tiden kan skriva frågor till våra föreläsare genom att använda Menti, och ni ser koden i er bild hela tiden. Hörrni, nu ska vi prata om blod, och blodet är ju förutsättningen för vårt liv. Men vad händer när någonting går fel i blodbildningen? Idag så kan vi använda genterapier för att korrigera genetiska blodsjukdomar, och gensaxen, ja, den kan användas för att hitta nya måltavlor för läkemedel. Och vi ska få höra mer om den aktuella forskningen på området, för med oss här idag har vi Marcus Järos som är docent i experimentell klinisk genetik. Varmt välkommen hit, Marcus! Tack så mycket, Anders.
Jag kommer att prata om gener i blodet. Och blodet har ju många livsnödvändiga funktioner. Det är blodet som transporterar syre från våra lungor ut till våra organ. Det är blodet som transporterar ut näringsämne. Men blodet innehåller också immunförsvaret som är viktig bland annat för att kämpa infektioner, vilket är aktuellt nu i pandemitider. Blodet har också andra roller. Blodet skyddar oss mot cancer till viss del. På den här bilden ser vi blodceller. Specialiserade blodceller som utför olika funktioner i blodet. Här är röda blodkroppar som transporterar syre, här är blodplättar som stoppar blödningar och sen olika typer av immunologiska celler. Alla dessa celler härstammar ifrån blodstamcellen. När de här cellerna mognar utifrån blodstamcellen så sker det ibland genetiska skador. Ibland kan det leda till att vi får okontrollerad celltillväxt och i värsta fall att blodcancer och leukemi utvecklas, där vi ser en expansion av någon av de här cellpopulationerna. Men det finns också andra genetiska sjukdomar som drabbar blodet. Det finns ärftliga genetiska sjukdomar och ett exempel på detta är blödarsjuka eller hemofili. Det finns cirka 1000 personer i Sverige som har blödarsjuka. Den här sjukdomen beror på en brist på en koagulationsfaktor, ett protein som är viktigt för att blodet ska kunna leva sig. Har man den här sjukdomen så kan även mindre blödningar bli livshotande för att kroppen har inte förmågan att stoppa blödningen. Den här sjukdomen drabbar främst män och det beror på genetiken. För den här genen som är defekt i den här sjukdomen, den sitter på X-kromosomen. Och män har bara en X-kromosom medan kvinnor har två X-kromosomer. Vi ser på bilden här i blått. Det blåa indikerar den sjuka genen. Och då ser vi att om en man är bärare av den här sjuka genen så kommer han utveckla sjukdomen. Medan kvinnor normalt sett även har en frisk kopia av den här genen på den andra X-kromosomen och därför inte utvecklar sjukdomen. Behandlingen för den här sjukdomen är vanligtvis blodtransfusioner traditionellt sett, men på senare år också infusioner med den här faktorn, det här proteinet som fattas i de här patienterna. Alla patienter svarar inte på de här behandlingarna. Många patienter kan behöva upp till 150 injektioner per år. Och det man nu föreslår är att istället för att ge dem de här behandlingarna så ska man försöka att korrigera den här sjukdomen genetiskt. Och det testas just nu med hjälp av genterapi. Och det fungerar så att man har den friska genen som har stoppat in i ett virus. Det här viruset ger inte infektioner, men det virus är bra på är att ta sig in i kroppen och ta sig in i celler. Och då är det här viruset omgjort så att det kan stoppa in den friska genen i leverceller som då börjar producera det här proteinet som fattas, den här koagulationsfaktorn. I det här fallet faktor 8 med förhoppning om att patienterna ska botas. Och det här låter kanske som science fiction, men detta pågår just nu inom ramen för stora kliniska prövningar, bland annat här i Lund. Vi kommer snart veta om detta kan bli en ny typ av terapi för denna patientgrupp. Sen tänkte jag berätta lite om min egen forskning. Jag är cancerforskare, jobbar framförallt med leukemi, blodcancer. På bilden här så ser vi uppe till vänster leukemiceller från en patient här i Lund. Det vi gjorde med de här cellerna var att vi tittade vilka gener är mest aktiva i de här leukemicellerna och jämförde med normala celler. Och det ser vi på den här bilden med röda och gröna prickar. Rött indikerar att genen är väldigt aktivt. Gröna prickar indikerar att specifika gener inte är så aktiva. Och det identifierar vi framförallt en gen som är väldigt aktiv och som kodar för ett protein som sätter sig på cellytan. Och det som var väldigt intressant med detta var att det här proteinet inte produceras i normala celler. Så på cellytan på cancercellerna så fastnar det här proteinet. Medan vi inte hittar det på de normala cellerna. Och då tänkte vi, aha, här har vi en möjlighet att utveckla ett läkemedel där vi specifikt kan attackera cancercellerna. Och för att göra detta, för att finansiera detta, så tog vi kontakt med LU Innovation, Lunds innovationsavdelning, och startade ett företag, företaget Cantarga, som har hjälpt oss att utveckla den här antikroppen mot det här proteinet.
Den här antikroppen, den har förmågan både att blockera funktionen av proteinet men också att aktivera immunförsvaret att specifikt attackera cancercellerna. Det här proteinet, alltså det här antikroppen, testas just nu inom ramen för kliniska prövningar i många länder. Och det har även visat sig att det här proteinet finns väldigt mycket i andra cancerformer också. Så det här är inte bara någonting för leukemi, utan det testas just nu i lungcancer och pankreascancer. Och slutligen så tänkte jag berätta lite om den forskningen jag sysslar med idag. Jag är intresserad av att hitta nya antikroppsläkemedel mot proteiner som finns på cellytan. Och för att på cellytan så har vi tusentals ytproteiner. För att ta reda på vilka av de här ytproteinerna som är viktigast för cancercellerna så använder vi gensaxen. Och vi klipper ut de gener som kodar för de här proteinerna. Och därigenom så kan vi ta bort enskilda proteiner. Och det här gör vi storskaligt där vi klipper ut tusentals gener och så tittar vi i experimentella modeller vilka av de här ytproteinerna är viktiga för cancerns överlevnad. Och ett exempel på det är genen CXCR4. När vi knockar ut den här genen, när vi klipper ut den med gensaxen, så utvecklar mössen inte längre leukemi medan kontrollmössen blir sjuka och dör i leukemi. Det är överlevnaden vi ser här på y-axeln. Vi har även identifierat andra proteiner som är livsnödvändiga för cancerns överlevnad. Nästa steg är nu att ta fram antikroppar mot de här proteinerna som förhoppningsvis kan testas i framtiden i patienter. Tack för mig. Tack så jättemycket, Marcus. Det strömmar in frågor här från er tittare. Fortsätt att skriva frågor. Vi ska se om du kan svara på de som har kommit in här. Ja. Första frågan lyder. När gensaxen används, finns det då risk för obalans i generna då man antingen lägger till eller tar bort gener? Och vad kan i så fall konsekvensen bli av denna rubbning? Så kan det naturligtvis bli att gensaxen, beroende på vad den klipper i, så kan det ju få effekter. Så det är väldigt, det finns ju två komponenter på det. Det ena är att man, om den genen man vill klippa ut, att det ger någon effekt, det kan man ju tänka sig. Det andra skulle vara om gensaxen klipper ospecifikt och att vi då kan få en bieffekt av det. Så det är ju en risk och därför är det ju alltid nödvändigt att testa nya terapier inom ramen för kliniska prövningar där man utvärderar både säkerhet och effektivitet och så får man väga för- och nackdelar. Och hur exakt styr man idag saxen så att säga? Du säger det risk att den finns. Man kan väl säga att jämfört med tidigare tekniker så är gensaxen väldigt specifik och väldigt effektiv. Nu är det ju väldigt tidigt att den testas i kliniska prövningar. Det är väldigt få patienter som än har blivit testade. Det finns inga rapporter, mig veterligen, om att det skulle ha varit några bieffekter som har varit negativa för patienterna. Men det är ju väldigt viktigt att utvärdera detta löpande. Vi testar med en ny fråga här. Om du bara fick ändra på en gen, vilken skulle det vara? Pratar vi om en sjukdom då? Eller vi pratar om... Det sägs inte. Du får tolka det som du vill. Om jag skulle få välja en gen... Det var en väldigt svår och oväntad fråga. Ja. Men då skulle jag ju ta någon svår genetisk sjukdom. Jag slår till med den som Johan pratade om tidigare, Huntingtons sjukdom. Alltså, korrigera den genen. Det hade ju varit väldigt fantastiskt såklart för den patientgruppen. Då skulle de kunna botas. Mm. Vi kan se om vi kan återvända till fler talare med denna fråga så kan vi få en spridning här på... Ja. På favoritgen. Men du, vi är mitt uppe i den här utvecklingen. När når de här genterapierna en bredare allmänhet? Man kan säga att genterapier det finns flera genterapier som är godkända redan. Många av dem för sällsynta genetiska sjukdomar. Det finns även genterapier som, och då pratar jag inte om gensaxen, utan gensaxen är bara en del av de genterapier som finns. Det finns genterapier som nu är godkända där man aktiverar immunförsvaret att attackera cancer. Och det finns framförallt en sån terapi som är godkänd för leukemi och vissa former av lymfom. Jag tror, de är fortfarande relativt små sjukdomar, men förhoppningen är att i framtiden ska de här kunna användas även liknande terapier för större cancer, mer vanligare cancerformer.
Det tror jag vi kan se inom några år. Och där kan säkert gensaxen spela en roll också. Mm. Det har varit återkommande när jag ställt den frågan, när är framtiden? Alltså inom några år egentligen. Men det, inom några år, vad är det? Är det 5 år eller är det 10 eller vad är horisonten? När det gäller genterapi, alltså gensaxterapierna, så har de i princip börjat de kliniska prövningarna. Och då tar det ju, de ska gå igenom fas 1, 2 och 3. Och det tar ju sällan mindre än 5 år skulle jag säga. Men som någonstans sagt, det finns där. Någonstans där. Men det finns som sagt andra genterapier där man korrigerar gener som redan är godkända. Så att, det händer mycket just nu. Ja. En annan sak, du nämnde också att gensaxen den kan användas för att hitta måltavlor för nya måltavlor för läkemedel. Mm. Och de här läkemedel, hur lång tid tar det innan de här kan testas i patienter? Jag gissar att du kommer svara om några år här nu, men jag kan vara lite mer specifik. För att, det exemplet jag berättade om, de här genanalyserna, när vi hittat en gen som är väldigt aktiv och vi tog fram en antikropp som nu testas i patienter. Där gick det från det att vi hade publicerat våra fynd så tog det 7 år till den första patienten behandlades. Mm. Och då var vi tvungna att ta fram en antikropp, alltså själva läkemedlet som skulle testas. Man kan ju tänka sig, har man tur så finns det redan ett läkemedel godkänt för någon annan sjukdom som går mot samma måltavla, då kan det gå betydligt snabbare. Så det blir väldigt beroende på vad som är måltavlan. Stort tack för att du kom hit idag. Tack så mycket. Och nu så ska det handla om mat och om genvägar till vegetabilisk kost. Väldigt många vill inte äta genmodifierade grödor. Men är det så enkelt egentligen att vi bara ska hålla oss borta från dem och så blir allting bra? Få saker är faktiskt så kontroversiella som just genmodifierade grödor. Men idag så ska vi problematisera den här bilden lite grann. Och här för att få oss att tänka till lite mer så finns Mats Hansson som är professor i molekylär växtbiologi som också kommer ge oss en inblick i vad som sker inom forskningen på Lunds universitet. Varmt välkommen hit. Tack Anders. Ja, detta är en bild från familjens fotoalbum som jag tagit med mig här till denna föreläsningen. Det är min farfar som har spänt hästen framför vagnen för att åka och hälsa på morbror August i Lundalyckan. Med sig på vagnen så har han sin gamla mor, Ida Lovisa Johansdotter. Bak i raden sitter hans syster och sen ser ni ett litet huvud som sticker upp bakom hans axel och det är min pappa. När jag hade gått ut gymnasiet så bodde jag hos min farfar ett år och det var mycket intressant och lärorikt. Vi hade många diskussioner. Och vid ett tillfälle vet jag att jag frågade honom om han hade upplevt svält. Och det sa han, det hade han aldrig gjort. Men däremot, hans mor hade upplevt svält. Hon hade svultit som barn. Så jag tycker det är väldigt intressant att en person som jag kände väldigt väl och min pappa som jag diskuterar med flera gånger i veckan per telefon sitter alltså här vid en person som svalt som barn. Och jag tycker det är med ett slags perspektiv till hur långt är det till svält egentligen. Lösningen för Ida Lovisa och hennes generation det var ju att emigrera till Amerika. Hon hade bröder och systrar som stack dit och släktingar och vänner. Hon gjorde det inte, hon stannade kvar. Men det var den kortsiktiga lösningen. Den långsiktiga lösningen nationellt i Sverige och internationellt det var istället växtförädling. Och för att man ska kunna göra växtförädling så måste man känna till genetikens lagar. Man måste veta hur egenskaper ärvs från en generation till nästa. Det här kommer Gregor Mendel på, en munk i Böhmen, nuvarande Tjeckien, på 1860-talet. En annan viktig upptäckt för växtförädling det var det här att röntgenstrålar ger mutationer. Och det var en man, Hermann Müller, som upptäckte detta på 1920-talet. Han var inte växtförädlare, han studerade bananflugor. Men den här kunskapen om genetik och att man kan använda röntgenstrålar och sedan också kemikalier för att göra mutationer, det använde skånska genetiker och växtförädlare. Så den utan de första av dem det var Hermann Nilsson Ehle och sedan hans student Åke Gustafsson och sedan hans student Udda Lundqvist som fortfarande är väldigt aktiv och som jag samarbetar med. De här forskarna och deras internationella och nationella kollegor tog fram väldigt många mutanter.
De finns kvar idag, bevarade på olika genbanker. De har använts och används i växtförädling. Och runt omkring oss, ute på de åkrarna, Lund, Malmö och överallt annanstans, så alla de grödorna som vi odlar har många av de här mutationerna. Alla har mutationer. Och det har varit otroligt lyckosamt, den här växtförädlingen. Så på 1960-talet så myntade man begreppet den gröna revolutionen. Sedan har det också funnits diskussioner om en andra grön revolution. Och den har man trott skulle komma med det här med genmodifiering. Men som Anders sa, så det här med genmodifierade vegetabilier, det har liksom inte riktigt lyft. Det har inte varit en stor grej. Trots att man nu kunnat göra det sedan 1980-talet. Men behövs det här med genmodifiering då? Ja, om man vill införa en ny gen i en organism, då är det genmodifiering. Men oftast handlar inte växtförädlingen om att man ska införa en ny gen, utan handlar om att man vill inaktivera en gen. Och det behöver man inte göra med genmodifiering. Det är det man oftast gör med röntgenbehandling och kemikalier. Så medan det här med genmodifiering egentligen inte har existerat och liksom inte drivits framåt, så hörde vi här Sofia Gruberg-Sahl som pratade om det här med DNA-sekvensering har verkligen exploderat teknikmässigt. Så vad växtförädlaren gör idag, det är att de gör mutationer med de här gamla metoderna med röntgenstrålar och kemikalier. Och sedan letar man efter de här nålarna i höstacken med hjälp av de här fantastiska DNA-sekvenseringsmetoderna som finns. Men det är ändå ett litet problem för växtförädlarna att använda de här metoderna. Och det har att göra med problemet med sexuell förökning när man är perfekt. För de grödorna som vi har ute på fälten, det är de mest avancerade vi har idag. Det är de perfekta. Men skulle man ändå vilja få in en egenskap från en annan planta, så måste man göra en korsning. Och när man gör en korsning så kommer avkommorna att ha hälften av sina gener från pappan och hälften från mamman. Så därför kommer man i detta fallet att få in en hel del gammalt DNA som man inte vill ha med sig i de här avkommorna. Och det tar väldigt lång tid för växtförädlarna att rensa upp detta. Så därför skulle växtförädlarna vilja kunna göra CRISPR-metoder, sån här gene stacking. Att man vill stapla gener och egenskaper på varandra. Så då utgår man från den här perfekta sorten man har idag. Sedan gör man en genetisk modifiering på den. Och sedan kan man göra nästa och nästa och nästa. Och detta utan att få in det här icke önskvärda DNA i förädlingsprogrammet. Men det är ju lite utmaningar för det här med CRISPR. För lagligt sett så räknas det som GMO idag. Och det är för sig inte olagligt att sälja genmodifierade växter. Men konsumenten och någon måste kunna spåra det. Och det här med nya med CRISPR är att man kan inte spåra det. Man kan alltså inte skilja det från en mutation som har tagits fram med röntgenstrålning eller kemikalier. Och det kommer ge ett problem. För att en mindre nogräknad växtförädlare kan alltså hävda att den här plantan som jag har tagit fram, den är framtagen med röntgenstrålar. Och då räknas det inte som GMO, men i själva verket så kanske den är framtagen med CRISPR. Och växtförädlare dessutom brukar låna material väldigt mycket från varandra. Och i en del länder är det tillåtet med CRISPR. Så tar man in sorter därifrån och börjar göra korsningar, så kommer det helt enkelt att komma in i materialet, i växtförädlingsmaterialet i alla fall. Men den största frågan avslutningsvis är ju då trots allt om vi vill ha de här växterna. För så länge det inte finns någon marknad för CRISPR-modifierade växter, så kommer de inte ut på fältet, utan då kommer de bara stanna på laboratorierna. Tack. Tack så jättemycket. Och vi har frågor från publiken här. Oj. Yes, och den första lyder så här. Finns det någon gröda som vi äter idag som är mer genmodifierad än någon annan? Och i så fall vilken? Som är genmodifierad? Nej, det finns nog inte mer som är genmodifierat överhuvudtaget. Det som finns på marknaden är väl då kanske framförallt sojaprodukter egentligen. Men det ska ju vara märkt även på flaskan med sojaolja som man köper, så det ska stå där enligt lag. Så att ja, här i Sverige, nog egentligen, jag tror inte det är så enkelt att hitta genmodifierade produkter egentligen.
Men det kan ju, ja, kan det garanteras? Det är ju en annan fråga. Och där var ju en sak som verkar framgå när du pratar. I framtiden, kommer vi kunna veta vad som är vad egentligen? Det verkar svårt, va? Nej, det kommer vara, det går inte att se skillnad på det helt enkelt. Så där måste lagstiftning och så vidare jobba i kapp med verkligheten. Mm. Vi har en annan fråga som är liknande. Vet vi att helt säkert att mat som är genförändrad med CRISPR, vet vi att helt säkert mat som är gen... Ja, jag hänger inte riktigt med på den frågan. Att mat inte är genförändrad med CRISPR skulle man kanske gissa. Ja, det vet man väl nu att det inte är genmodifierat med CRISPR för att det har inte funnits speciellt länge. Trots allt idag så är det en process på 3-4-5 år innan man skulle kunna ha en växt på marknaden som skulle kunna vara modifierad. Och det här var ju en upptäckt som gjordes, ja, det är ju bara några år sedan det här med CRISPR startade överhuvudtaget. Så där är vi inte längre, där är vi inte än helt enkelt. Nej. Du började ju med att prata om svält och nöd och så vidare. Är vi lite för bekväma av oss där vi har gott om mat på borden här? Att vi betraktar de här frågorna ur ett väldigt bekvämt perspektiv, så att säga? Ja, jag tror vi tar maten för mycket för självklart. Det gör vi. Man såg väl lite sådana här tendenser nu när corona bröt ut här i våras och alla panikhandlade. Det var inte bara toapapper som köptes utan det var ju faktiskt också mat. Mm. Så när maten börjar svikta så ja, vi tar den för givet. Men det här med den här gröna revolutionen, det har ju verkligen förändrats. Så du och jag är ju tillräckligt gamla för att minnas på 70-talet. Då var det faktiskt väldigt ofta på nyheterna som det handlade om svält. Mm. Idag, om det här snackas om svält på tv, då är det oftast i samband med en krigssituation eller någonting. Så verkligen har mycket faktiskt hänt. Borde det där leda till att vi resonerar kring frågorna på annat sätt också när det gäller växtförädling och annat, tycker du? Ja, jag tror man ska tänka lite mer ödmjukt på detta, vad vi faktiskt behöver och vad vi kan ha råd till. Och, ja, det är en allmän solidaritet. Mm. Och sedan så vi lever ju alltid i en föränderlig värld. Jag pratade om de här perfekta sorterna som man har idag. Det är de vi har idag, men sen nu har vi klimatförändringar och sånt här. Så växtförädlarnas fokus är ju väldigt mycket idag på att tackla de förändringarna. Som ligger framför oss. Som ligger framför oss. Ja. Så detta är ju en pågående arms race hela tiden. Mats, stort tack för att du kom hit idag. Tack. Tack så mycket. Och vi ska ta en liten längre paus här. Under den här pausen så kommer ni få se ett bildspel om genetiska genombrott som har skett vid Lunds universitet. Och vi är tillbaka här om 20 minuter. Ses då igen. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka.
Varje år drabbas mängder med människor av diabetes. Och just nu så jobbar sig forskarna i Lund allt närmare svaret på frågan varför man får typ 2-diabetes. Samtidigt som man ser om man kan hitta vägar att ersätta defekta insulinceller. Alldeles strax ska ni få höra mer om detta när Hinrik Mulder, professor i ämnesomsättning, kommer hit och pratar. Men först ska vi se en liten introduktionsfilm från Kliniskt forskningscentrum i Malmö. Varsågoda. Jag heter Henrik Mulder, jag är professor i ämnesomsättning och jag är också läkare. Och jag jobbar med diabetesforskning här på CRC i Malmö. Alltså vid alla former av diabetes så är det något problem med insulin. Typ 1-diabetes då saknas insulin fullkomligt. Vid typ 2-diabetes så är det effekten av insulin som är otillräcklig. Och det kan bero på att kroppen inte tillverkar tillräckligt med insulin. Det kan också bero på att effekten av insulin inte är tillräckligt stark i de celler som ska svara på hormonet. Och då stiger blodglukos, precis som i alla typer av diabetes. Så vi försöker ju förstå vad det som orsakar att den här produktionen av insulin är otillräcklig. Och vi vet idag att det är ett väldigt komplext problem. Det är många olika faktorer som bidrar. Det är genetiska varianter som styr detta. Det är också miljöfaktorer. Och de här genetiska varianterna, de är särskilt intressanta därför att de kan man ju identifiera. Och därigenom så kan man förstå varför en viss patient kanske då har problem med sin insulinproduktion. Så ett fokus för vår forskning är ju att förstå vad som är fel på de här cellerna. Och det är säkert många olika saker, men vi vet i alla fall idag att många gener och varianter av gener bidrar till att den här dåliga funktionen uppstår. Så vi försöker identifiera vilka de här varianterna är och kanske till och med att kunna rätta till dem. Då finns ju den här möjligheten att man kan lite grann klippa och klistra gener. Det har man kunnat länge, men nu finns det en möjlighet att göra det väldigt riktat. Det är till och med så att man kan byta ut en enda bas i arvsmassan. Arvsmassan består ju av i princip 4 bokstäver som kombineras ihop på i princip ett oändligt antal sätt. Och det är det som ger upphov till proteiner som utövar funktion i cellerna. Här i Malmö så bedriver en av mina kollegor, Anders Rosengren, en klinisk studie av patienter med typ 2-diabetes. Och från en del av de här patienterna så har vi möjlighet att ta ett litet hudprov, en så kallad biopsi. Och ur den biopsin kan vi isolera celler och de här cellerna kan vi odla i petriskålar. Och sen så kan vi programmera om dem till stamceller. Och från de här stamcellerna kan vi så småningom göra nya insulinceller. Ja, den här proceduren är ju faktiskt helt fantastisk. Hade någon berättat det här för mig när jag började forska för 30 år sedan så hade jag tänkt att nej, men det där är science fiction, det kommer inte gå. Men vi gör det här och nu idag. Från det att patienten kommer in på mottagningen i studien och vi kan ta det här hudprovet och backa de här till att bli stamceller så tar det ungefär 30 dagar och så har vi nya insulinceller i petriskålarna. Och de insulincellerna de kan vi undersöka med olika tekniker. Och syftet är att vi ska förstå varför man får typ 2-diabetes. För 100 år sedan var diabetes en obotlig sjukdom som oundvikligen ledde till döden. Det här fotot som ni ser bakom mig är 100 år gammalt ungefär. Och det visar hur obehandlad typ 1-diabetes ter sig. Och man behöver inte vara medicinare för att inse att den här unge mannen är oerhört sjuk. Det särregna med detta fotot är att det finns ett liknande foto taget av samma person 3 månader senare. Och det ser ni bakom mig nu. Och vad är det som har hänt under de här 3 månaderna? Jo, han hade en ofantlig tur. Han råkade vara på rätt plats vid rätt tidpunkt. Han var en av de 5 första patienterna som fick insulin. Och om nästa år så firar upptäckten av insulin 100 år. Och det är ett av 20 århundrads största medicinska upptäckter. Ett under på alla sätt och vis. Och det belönades ganska snabbt med Nobelpriset också. Nästa bild visar navet kring vilket diabetessjukdomarna snurrar. Det är en Langerhansk ö. Och vi ser det i ett vävnadssnitt som är taget från en bukspottkörtel från en människa. Min kollega Nils Wierup som har tagit fram den här bilden
har använt en antikropp som kan påvisa de cellerna som producerar insulin, och de lyser upp med grön fluorescens. Om insulinfabriken fallerar, om den här Langerhanska ön, och vi har ganska många sådana, vi har 1 miljon sådana i vår bukspottkörtel, om de fallerar så uppkommer diabetes. Och otillräcklig insulinproduktion eller upphörd insulinproduktion förklarar alla former av diabetes. Är undrens tid förbi? Nej, faktiskt inte, om ni får lov att tro mig. Bilden som jag visar bakom mig nu kanske kan övertyga er. Bilden visar insulinceller som vi har tillverkat i vårt laboratorium. Ganska fantastiskt. Mina forskare har använt en antikropp här också som visar insulin. Därav samma gröna färg som vi såg i föregående bild. Det här är alltså insulininnehållande celler som vi har tillverkat i vårt laboratorium. Så att om nu upptäckten av insulin var föregående århundradets kanske största medicinska upptäckt, så är Yamanakas upptäckt att man kan omprogrammera stamceller. Förlåt, att man kan omprogrammera kroppens celler till stamceller. Kanske det 21 århundradets största medicinska upptäckt. Och de här stamcellerna, de kan man då använda för att till exempel tillverka insulinceller. Även andra typer av celler. Så att tanken svindlar onekligen. Och det här är någonting som pågår i våra laboratorier just nu. Vad ska vi då göra med denna upptäckt? Ja, det kanske mest givna är att vi ska försöka tillverka nya insulinceller som vi ska ge tillbaka till de patienterna som inte har tillräcklig egen insulinproduktion. Det vill säga en transplantationsbehandling för diabetes. Minst lika viktigt tycker jag och många av mina kollegor är att vi kan använda den här tekniken till att tillverka insulinceller från patienter. Och då kan vi alltså undersöka i de här cellerna just varför denna patienten utvecklar diabetes. Varför fallerar insulinproduktionen hos denna patient? Vägen fram till att åstadkomma den här transplantationsbehandlingen som jag pratar om, den tror jag är ganska lång. Det finns ganska många trösklar som vi måste ta oss över för att komma hela vägen. Man försöker och utvecklingen har startat, men jag tror vägen dit är fortfarande ganska lång. Däremot så tror jag att den här tekniken kommer vara väldigt användbar redan nu för att undersöka mekanismer för hur typ 2-diabetes till exempel utvecklas. Och det är någonting som vi gör i vårt laboratorium. Och vi samarbetar med en av mina kollegor, Anders Rosengren. Han driver en klinisk studie av typ 2-diabetes. I den här studien så kan vi identifiera patienter som bär vissa specifika riskanlag för typ 2-diabetes. De här patienterna kallar vi in till kliniken och de är vänliga nog att ge oss ett litet hudprov. Vi kan ta en biopsi ifrån skinnet. Och från den här biopsin så kan vi odla ut celler i petriskålar. Och de här cellerna, de innehåller alltså riskanlag för typ 2-diabetes. Sen använder vi Yamanakas protokoll och vi programmerar om de här till stamceller. Det vackra med kråksången är då att de här stamcellerna, de kan vi utsätta för gensaxen. Vi kan alltså använda den här CRISPR-tekniken som vi har pratat om här hela eftermiddagen. Vi kan alltså förändra ett sjukdomsalstrande riskanlag till ett som inte har en sjukdomsframkallande effekt. Ofta så gör vi detta genom att bara byta ut en endaste bas i den genetiska koden. Och från då de här olika cellerna så kan vi då producera insulinproducerande celler. Och det gör att vi har alltså celler som vi kan undersöka och jämföra med varandra. Skillnaden mellan de här cellerna är kanske bara en endaste bas. Men den basen kan förklara varför en patient utvecklar en viss form av typ 2-diabetes. Varför insulinproduktionen sviktar. Vart leder då den här kunskapen om de här defekta insulincellerna? Ja, vi tror att det här kommer leda till utveckling av nya mediciner. Minst lika viktigt tror jag att det är att de här riskanlagen som vi ständigt
försöker upptäcka, de kan användas som markörer för en särskild form av rubbning av hur insulincellerna fungerar. Och baserat på det så kan vi skräddarsy behandlingen för patienterna. En behandling som fungerar perfekt för just de patienterna som bär de här riskanlagen. Och det här kallas precisionsmedicin och det har Sofia tidigare förklarat för oss vad det innebär. Slutligen, jag hoppas att jag har kunnat visa för er hur tre stora medicinska genombrott, alla tre belönade med Nobelpris, på ett genomgripande sätt har förändrat vår förståelse för och hur en behandling kan inledas för en av vår tids största folksjukdomar, nämligen diabetes. Och det här arbetet det fortsätter med stor intensitet i laboratorier runt omkring i världen och så också vid Lunds universitet och vid Skånes universitetssjukhus. Tack för mig. Tack så jättemycket, Henrik. Otroligt spännande att lyssna på detta. Vi fick se en liten film här innan från Malmö. Hur många är ni som jobbar med detta? Ja, den här frågan tycker jag den är jättebra. Därför att det är inte så att en enskild forskare kan åstadkomma detta. Utan det här är ett lagarbete. Jag skulle säga att vi är väl åtminstone fyra team som åstadkommer detta. Först så har vi det kliniska teamet. De kallar in patienterna, ser till att vi får det här provet. Sen så på stamcellcentrum i Lund som Johan är chef för, som vi hörde Johan tidigare. De hjälper oss att göra de här stamcellerna från hudcellerna. Sen kommer cellerna tillbaka till oss och då har då mina forskare upparbetat metoder för att göra insulinceller från de här stamcellerna. Och sen så har vi ett annat forskarlag som har utvecklat hur man kan använda gensaxen i de här cellerna för att då helt enkelt manipulera de här riskanlagen. Så det här är teamwork. Och ganska många människor. Det är många människor som är inblandade här. Ja. Vi har lite frågor från tittarna här. Och en fråga lyder, går det att få tillbaka insulinproducerande celler av själv diabetes typ 1? Och den andra som är kanske är besläktad här, det är när kan det bli aktuellt för dem med diabetes att få transplanterande celler? Ja, två väldigt bra frågor som verkligen har fått forskarna att lägga pannan i djupa veck. För det har nämligen visat sig att även om man har haft diabetes väldigt, väldigt länge så finns det insulinceller kvar. De är kanske tömda på insulin, men de finns där säkert. Och det här är lite grann den heliga graalen. Hur skulle man kunna väcka de här till liv? Det är möjligt att man skulle kunna göra det här med CRISPR-teknik. Kanske ta bort ett sånt här ytprotein som Marcus berättade om. Ta bort det här på cellernas yta och därigenom gör dem så att säga, mer motståndskraftiga mot kroppens immunförsvar. Mm. Vad det gäller den andra frågan så tittar man idag med så kallade proof of concept studier på hur man, alltså hur kroppen tolererar att få den här typen av stamceller på något sätt instuckna i kroppen. Man använder alltså devices så att man sprutar inte bara in de här i kroppen utan man har en behållare som man lägger under skinnet. Syftet med de här studierna är inte att bota diabetes än så länge utan det är att se om man klarar av att härbärgera sådana här celler. Väldigt kort, du nämner ju de här eventuella nya mediciner här på långt. Hur långt borta är det? Lite svårt att säga, men man kan vända på det. Vi tittar just nu på varför vissa patienter svarar bättre på metformin som är den vanligaste medicinen som man ger till typ 2-diabetespatienter. Man har identifierat riskanlag eller anlag som gör att man svarar bättre på medicinen. Så nu håller vi på och klipper och klistrar i labbet för att se vad som händer om man ändrar på det här anlaget om cellerna blir mer eller mindre mottagliga för medicinen. Så vi får se helt enkelt hur det går. Otroligt spännande att lyssna på dig. Stort tack för att du kom hit och berättade för oss. Tack, tack. Och hörni, det är drygt 30 år sedan den första genen som kunde kopplas till genetiska muskelsjukdomar blev identifierad. Och innan dess så visste vi nästan ingenting om genetiska mekanismer bakom muskelsjukdomar.
Nu går forskningen framåt med stormsteg och en viktig komponent när det gäller att ta fram genbaserade terapier för patienter med just muskelsjukdomar. Det är arbetet med djurförsök. Och försöksdjur, ja, men det är ett kontroversiellt ämne, speciellt utanför forskarvärlden. Och därför ska Kinga Gavlik, som är doktor i medicinsk vetenskap, berätta lite mer för oss varför just det här arbetet är så viktigt. Varmt välkommen hit, Kinga. Tack så mycket, Anders. Samtliga skelettmuskler bygger upp kroppens största organ. Vår muskulatur utför inte bara skelettets rörelse, men hjälper till att andas, svälja och även reglerar ämnes omsättning. Men har ni någon gång tänkt på att det finns muskelsjukdomar? Skelettmuskelsjukdomar är ofta bortglömda, trots att de flesta människor kommer att drabbas av en muskelsjukdom. Vilka muskelsjukdomar finns? Muskel insjuknar i samband med neurologiska sjukdomar, cancer och åldrande. Men det finns ärftliga, relativt sällsynta muskelsjukdomar. Och de kallas för myopatier och muskeldystrofier. Och just idag ska jag fokusera på muskeldystrofi. Muskeldystrofi är en grupp av svåra sjukdomar. Oftast drabbar de barn och leder till muskelförtvinning. Barnen blir gradvis svagare och i många fall patienter kan inte röra på sig och sitta utan stöd. Dessutom har de andningskomplikationer. Hur går det till att muskel blir förstört? Muskeldystrofier orsakas av mutationer i gener som är viktiga för muskelfunktion. De mutationer leder till antingen proteinbrist eller felaktigt struktur på proteinet, vilket i sin tur leder till muskelförtvinning. Det finns försöksdjur som också har muskeldystrofi. Den här musen drabbats av medfödd muskeldystrofi på grund av laminin 2-brist. Och de mus lever bara 3 veckor. Det finns också djur som producerar felaktigt laminin 2 och de har lite mildare symptom. Men de sjukdomsvarianter finns också i människa och jag ska försöka övertyga er att djur som har sjukdomar som motsvarar patienters tillstånd är oerhört viktiga för utveckling av genbaserade terapier. Hur ska vi behandla muskeldystrofi med hjälp av genetiska metoder? Ersättningsterapi är ett intressant alternativ som kan leda till att korrigera ett genetiskt fel. Till exempel när lamin 2 saknas i muskel, man kan ersätta det med ett liknande protein, laminin 1, som i vanligt fall inte finns i muskel. Genom att använda de genetiska metoder man kan leverera ersättningsgenen till kroppen. Och i vår forskning har vi levererat just laminin 1-genen till dystrofiska mus som saknar laminin 2. Och detta ledde till laminin 1-produktion i muskeln. Vad var behandlingsresultat? Först ska vi titta på den sjuka 3 veckor gamla djuret som sitter bara stilla och är väldigt svag. Och detta är i stark kontrast till ett 18 månader gammal behandlade djur som är frisk, energisk och även klättrar på galler. Vi testade samma metod i dystrofiska mus som producerar felaktigt laminin 2. Och här kan ni se från vänster till höger en frisk, en behandlad och en sjukdjur. De sitter på en pinne som roterar långsamt. Och den sjuka djuret kan inte alls hålla med.
Däremot, vid mycket högre hastighet, den behandlade djuret klarar sig väldigt bra. Och detta tyder på en effektiv återställning av muskelfunktion. Det är tyvärr svårt att leverera stora gener till patienter. Och det är CRISPR-metoden som kan hjälpa till att lösa problemet. Vi har testat en modifierad CRISPR-metod på djur som producerar felaktigt laminin 2. Här klipper man inte DNA, utan man levererar molekyler som ska just aktivera just laminin 1-genen i muskel. Och detta också leder till laminin 1-produktion i muskel. Hur har detta fungerat? Vi ska titta först på ett sjuk och behandlat djur. Den vill inte röra sig oprovocerat. Och djuret till höger blev behandlat med CRISPR, med molekyler som aktiverar laminin 1-genen i muskel. Och jag hoppas att ni kan uppfatta en tydlig förbättring av djurets tillstånd. Alla våra resultat tyder på att laminin 1 är en bra kandidat för terapi hos patienter med medfödd muskeldystrofi. Men vad händer i framtiden? Det är fortfarande inte säkert om vi kan använda samma metoden hos de människor. Det sista steget att ta en behandling till människor är alltid väldigt svårt. Men tack vare att forskarna i hela världen har satsat på att testa genmodifierande metoder på försöksdjur ledde till att idag har vi godkända genterapibehandlingar för små grupper av patienter med olika muskelsjukdomar, bland annat Duchenne muskeldystrofi. Och de terapier har haft en bra effekt hos patienter. Och med omtanke om den blixtsnabba utvecklingen av genbaserade terapier hoppas vi på att det är flera muskelsjukdomar som vi kommer kunna behandlas i framtiden. Tack så mycket. Tack så mycket, Kinga. Tack så mycket. Du, hur ofta är det så där att det som fungerar på djur också fungerar på människor? Är det direkt överförbart eller hur funkar det? Ja, alltså det är relativt få antal metoder som fungerar på människor lika bra som på försöksdjur, och det finns många faktorer bakom det. Bland annat har vi fortfarande flera möjligheter att manipulera gener hos försöksdjur. Och den säkerhetsutvärdering, om man vill ta fram en behandling till människor, det tar fortfarande mycket tid. Här kommer fler frågor från läsarna, jättebra, eller från tittarna. Fortsätt att skicka in frågor till oss. Hur aktiverar man gener i alla muskelceller? Det behövs ju för att bota en sjukdom. Ja, faktiskt, det är en jättebra fråga. Så skelettmuskel är en jättestor organ, och det gäller att leverera genen till alla de, eller i alla fall till många muskelceller. Då måste man använda väldigt kraftiga, så kallas vi dem för vektorer, som man kan skicka runt i kroppen till muskelceller. Mm. Men det är fortfarande mycket som måste förbättras där också. Här är också en fråga som gäller, kan detta muskelstärkande arbete bli en ny form av doping? Det finns alltid en risk, men vi hoppas på att det blir lagstiftning, och det kommer inte att hända. Kinga, stort tack för att du kom hit och pratade med oss idag. Tack så jättemycket. De senaste åren har vi i allmänheten fått tillgång till en rad olika gentester. Man beställer dem oftast via internet, får hem ett litet rör, man spottar i det, skickar iväg det och får tillbaka massor av information om ens ursprung och eventuella risker för sjukdomar. Själv har jag till exempel personligen fått veta att jag är mer neandertalare än genomsnittet. Jag vet inte exakt vad jag ska göra av den här informationen. Men jag vet i alla fall, och nu vet ni det som tittar också.
Men vad är egentligen ett gentest? Hur bör man tolka det och vilka risker och möjligheter finns med en bred spridning av dem? Ja, detta ska Ulf Kristoffersson, docent, legitimerad läkare och specialist i klinisk genetik, berätta för oss nu. Varmt välkommen, Ulf. Tack. Ja, vad är ett gentest? Vanligtvis menar vi med ett gentest att det är en undersökning av arvsmassan, en liten del eller hela arvsmassan från en individ för att upptäcka olika genetiska varianter som bidrar till sjukdom och ohälsa. Vi ska också komma ihåg att vi kan studera den normala och kartlägga den normala variationen här också. Jag brukar skilja på olika typer av gentest beroende på vilket syfte det har. Det diagnostiska testet är det som vi använder för att bidra till att sätta en korrekt diagnos på patienten. Det presymptomatiska testet kan vi använda när vi har en känd monogen, det vill säga orsakad av en enda genförändring, sjukdom i familjen. Och vi har en frisk individ som vill ta reda på ett andragsbärarskap och en eventuell riskfaktor med detta. Tredje typen av test jag vill särskilja är anlagsbärartest. En typ av test där vi kan testa precis vem som helst för vad som helst för att se vad vi hittar. Och den fjärde typen är icke-medicinska test. Det är sådana som används av inom polisen och inom rättsmedicin och annat sådant och även släktforskningen. Det som har hänt de sista åren, som har kommit fram med mina kollegors föredrag också, är att förr testade vi en gen till en relativt hög kostnad. Då kunde det ta lång tid att få svar på det här också. Idag så har vi på grund av det här paradigmeskiftet en tillgång till NPS, det som också förkallas för NGS, New Genomic Test Sequencing, metoderna. Kunnat få bättre flöde, kunna se fler gener samtidigt och studera dem parallellt som vi har hört och få svar på en betydligt kortare tid. Vad är då fördelen med de här testmetoderna egentligen? Antalet gener som vi vill testa på är oberoende av kostnaden. Påverkar det lite om du har med många gener, men grundkostnaden är för att ta fram basinformationen i om genomet. Det här ger oss kraftigt utökade möjligheter att hitta sjukdomsorsakande genetiska varianser. Men det gör också ekonomiskt överkomligt för enskilda individer att själv bekosta ett genetiskt test. Om man ska försöka mig på att titta lite grann in i framtiden, vilket som vi vet är alltid väldigt svårt, så kan vi nog säga att kostnaderna för testningen kommer att minska år från år. Vi får en bättre möjlighet att kartlägga egna genetiska riskfaktorer. Och kunskapen om den normala variationen i arvsmassan ökar, vilket ökar våra möjligheter att skräddarsy behandlingar för olika sjukdomar. Det ger också en utökad möjlighet till diagnostik på ärftliga sjukdomar, enskilda ärftliga sjukdomar på foster. Eller inte på foster utan på embryostadiet redan. Jag har försökt mig på att göra en så kallad SWOT-analys, hitta på styrkor, svagheter, hot och möjligheter med den här tekniken. Och en styrka är naturligtvis en bättre diagnostik av tumörsjukdomar, titta på sig det vi kallar för somatisk variation, sjukdomar orsakade av ärftlig variation och de möjligheter som vi får till presymptomatisk och prenatal diagnostik. Men också att vi får tillgång till bättre och effektivare behandlingar. Vi får en ökad kunskap om den normala variationens betydelse för hälsa och sjukdom. Och det leder också i sin tur till ökade möjligheter för förebyggande åtgärder. Ett hot kan naturligtvis vara att eller ett hot är ju att vi vet idag väldigt lite om vad vi hittar på med i havsmassan. Trots allt vi kan så har vi väldigt väldigt mycket som fortfarande är okänt. Det finns också en risk för en övertolkning av den variation som vi ser, att man tolkar det som en normal variation som att vara en sjukdomsassocierad variation.
Går vi ut på marknaden så finns det en dålig marknadskontroll på testföretag. Det finns ingen internationell reglering och det finns inga medicinska kompetenskrav på medicinska eller på privata laboratorier. Ett hoten är ju bortval av individer med oönskade egenskaper. Man kan tänka sig att man kan vara med samhällsprogram som för att påverka vem som får födas. Krav på gentest från arbetsgivare, försäkringsbolag. Ökad rädsla för det avvikande. En genetisk turism där man söker sig dit det man vill göra är tillåtet att göra. Oseriösa testföretag som lovar mer än de kan hålla. Och sen naturligtvis de kostnader som tillkommer vid en kommersialisering. Om vi får en massa gentester gjorda så, som hittar olika typer av varianter där vi kanske inom hälso- och sjukvården idag ser att bedöma detta som en normal variant kan leda till att det tolkas som att det finns en sjukdomsassociation. Och det kan leda till en överkonsumtion av sjukvården. Jag vill avsluta med att tala om de möjligheterna som finns med detta. En minskad dödlighet i cancersjukdomar ger en bättre behandlingar, nya kostnadseffektiva behandlingar, förbättrad sjukdomsprevention, skräddarsydda behandlingar, bättre diagnostik av sällsynta sjukdomstillstånd och att låga priser gör en kommersiell egentestning möjlig. Det är några av de saker jag har kunnat plocka fram som är positivt och negativt. Som ni också ser så går ju lite grann de här fyra olika scenarierna i varandra. Så att det är ju inte så att allting är svart eller vitt här. Men gentester är en enorm möjlighet. Men om det används på fel sätt så riskerar vi att det kan komma i vanrykte. Och tänk på det. Att en gång i tiden vi fick elektricitet för 150 år sedan så visste vi inte hur farlig den var och vilken nytta den kunde göra. Man kan ta livet av människor med den och jag kan stå här i ljus och prata med er på avstånd därför att vi har elektriciteten. Samma med gentesterna. Tack! Tack så mycket Ulf. Vi har frågor från tittarna här och en fråga är ju: finns det någon vits idag att köpa gentester på nätet för att se vilka sjukdomar man kan bära på anlag för? Det beror på vad det är du innehåller i de gentesterna. Mm. Om du tittar på specifika ärftliga sjukdomar, i de allra flesta fall så kan du få de gentesterna gjorda genom hälso- och sjukvården, det vill säga om man bedömer att det finns en förhöjd risk. Men hela tiden som vi tar cancertester till exempel så är det ju en cut-off när man bedömer att testar vi mer, hittar vi naturligtvis mer. Men har vi resurser att göra det? Prioriteringen gör att vi kan välja bort personer där. Och i de lägena så kan kanske ett kompletterande eget gentest vara av värde. Men tester typ att ta reda på hur du ska äta eller träna eller något sånt där, det är, tror jag fortfarande är rätt så mycket luft i det. Du tog upp övertolkning här som en möjlig svaghet i det. Ser vi redan idag övertolkningar i allmänheten, vad de gör? Alltså inte bara vad allmänheten gör utan även laboratorier kan göra övertolkningar. Det kan bero på att man inte har tillräckligt god kunskap om den gen man har analyserat varianterna i den. Det kan ju också bero på att kunskapsläget är sådant att vi tolkar saker och ting fel. Ja, jag behöver inte dra några växlar på att jag är mer neandertalare än andra. Nej, det syns inte på det. Nej. Ulf, stort tack för att du kom hit här idag. Och vi ska ta en kort paus och vi ses här inne igen om 5 minuter. Välkomna tillbaka då. Hej och välkomna tillbaka.
Celler kan få en mängd olika egenskaper trots att de har likadan arvsmassa. Det här det beror på epigenetik, och det ska Charlotte Ling, som är professor i experimentell diabetesforskning, berätta mer för oss nu. Välkommen, Charlotte. Tack så mycket. Jag ska prata om gener och miljö i samverkan. Är epigenetik svaret på framtida behandlingsutmaningar? Ja, det stämmer. Hur kan olika celltyper ha olika utseende och egenskaper trots att deras arvsmassa är likadan och de har likadan gensekvens? Svaret är epigenetik. Så vad är epigenetik? Jo, kroppens celler är olika och vi har många olika organ trots att vi har likadan arvsmassa med likadan gensekvens i samtliga celler. Så hur kan då cellerna få dessa olika egenskaper? Jo, de använder sig av epigenetik, det vill säga DNA-metylering och histonmodifieringar för att stänga av och reglera de gener som de inte vill använda. På så sätt får olika celler olika uttryck av olika proteiner. Ett exempel är insulingenen som bara uttrycks i bukspottkörteln och inte i till exempel muskel- och fettceller. Vidare, vad är epigenetik? Jo, det handlar om kemiska grupper som kopplas till arvsmassan, DNA och våra gener och hindrar att de läses av, så kallad DNA-metylering. Om våra gener inte är metylerade så kan genreglerade proteiner binda in till arvsmassan, öka genaktiviteten och vi får ett ökat genuttryck och mer protein, vilket ni kan se här på bilden. Om vi istället har metylgrupper som är bundna till vår arvsmassa, vilket ni ser här på bilden, och vi har DNA-metylering av generna, så kan genreglerade proteiner inte binda in till arvsmassan. Vi får en inaktiv gen och därmed ett lägre genuttryck. Så kan dysfunktionell epigenetik bidra till sjukdom? Svaret är ja. Vi har till exempel analyserat insulinproducerande celler från patienter med typ 2-diabetes och visat att de har förändrad epigenetik jämfört med kontrollpersoner. Vidare, kan vi påverka och ändra vår epigenetik? Svaret är ja. Redan 2004 så samarbetade vi med forskare från Spanien och analyserade epigenetik i celler från unga enäggstvillingpar och äldre enäggstvillingpar. Och vi visade att epigenetiken i de unga enäggstvillingparen var väldigt lik, medan epigenetiken i de äldre enäggstvillingparen skilde sig åt, speciellt om de hade levt långt ifrån varandra. Vår studie visade att åldrande och miljö påverkar vår epigenetik. Vidare har vi undersökt om regelbunden träning påverkar vår epigenetik. I denna studien så ingick medelålders män som tränade på Friskis och Svettis cirka 2 gånger i veckan i 6 månader. Vi upptäckte att cirka 15% av alla gener i muskel och cirka 30% av alla gener i fettväv hade förändrad epigenetik efter 6 månaders träning. Vidare fann vi att cellernas funktion hade ändrats och deras förmåga att ta upp och använda sig av socker. Vi har också undersökt om det vi äter påverkar vår epigenetik. I denna studien så fick personer äta muffins som antingen innehöll mättat fett, det vill säga det farliga fettet, eller omättat fett, som är det mer hälsosamma fettet, i 7 veckor. Och vi fann att efter 7 veckor så hade cirka 3000 gener förändrad epigenetik beroende på om personerna hade ätit mättat eller omättat fett. Nästa fråga är om epigenetik kan hjälpa
patienter att få en precisionsanpassad behandling. Metformin är det vanligaste läkemedlet som patienter med typ 2-diabetes tar. De tar detta läkemedel för att sänka sitt blodsocker. Men cirka 30% av alla patienter med typ 2-diabetes svarar inte på metformin och deras blodsocker sjunker inte. De bör ta en annan medicin. Men i nuläget så har vi inget verktyg som kan analyseras eller användas för att identifiera de patienter som inte svarar på metformin. I en nylig studie så upptäckte vi att epigenetik i blod kan användas för att identifiera de patienter som svarar på metformin och upptäcka de som inte svarar på metformin och får sänkt blodsocker efter ett års behandling. Denna upptäckt kommer kunna utvecklas vidare för att hjälpa patienter att få en precisionsanpassad behandling så att de personer som inte svarar på metformin kan få en annan behandling redan vid diagnos om de har förhöjd DNA-metylering av vissa gener. Slutligen, kan epigenetik användas för framtida behandling? Genom att ändra felaktig epigenetik med hjälp av den modifierade gensaxen CRISPR så kommer vi troligen kunna behandla sjukdom i framtiden. Vi kommer också kunna bidra till att omprogrammera de här stamcellerna som Henrik Mulder pratade om så att vi till exempel från hudceller på ett bättre sätt kommer kunna omprogrammera celler till insulinproducerande celler som sedan kan ges till diabetespatienter. Tack så mycket. Tack så mycket, Charlotte. Otroligt spännande. Du, kan man använda det här för att påverka, bromsa eller rent av stoppa åldrande? Ja, i nuläget så känner vi till många gener som ändras, de epigenetiskt ändras av åldrande. Så vi har specifika gener som ändras i specifika organ. Problemet är att det är flera hundra gener. Så det innebär att vi skulle behöva använda den här modifierade gensaxen till att ändra flera hundra gener i många olika organ. Det är möjligt att vi kommer kunna göra det. Det vi också har sett i en av våra studier är att de här ändringarna som skedde med åldrande är för att skydda oss mot åldrandet. Så det är också svårt att veta om det är ett skydd eller att det är något negativt. Så det måste vi först också undersöka. Just det. Det här åldrandet är ju någonting som vi människor är ganska fokuserade vid. Pågår det stor forskning just kring åldrandet eller är det som en bieffekt av sjukdomsforskning? Nej, åldrandet är ju väldigt intressant i sig och det bidrar ju då till risk för flera av sjukdomarna som vi hört här idag, bland annat Alzheimers. Och det är många liknande förändringar som sker vid diabetes och vid Alzheimers och vid cancer. Så om vi på något sätt kan identifiera nyckelförändringar i många sjukdomar skulle vi kunna slå flera flugor i en smäll med potentiell förändring. Låter otroligt spännande. Förlåt, stort tack för att du kom hit och berättade för oss idag. Tack. Tack så mycket. Och hörni, under eftermiddagen så har vi fått massor med spännande inblickar i aktuell forskning. Och jag tror också att ni som är med oss idag känner hur svindlande perspektiven är här. Men kanske är ni också fulla av frågor just nu. För med all utveckling av den här sorten så kommer självklart också funderingar. Och vi ska ta en liten stund här och reflektera över etiska och existentiella frågor. Och med oss så har vi Niklas Vareman, filosofie doktor i teoretisk filosofi och verksam vid avdelningen för medicinsk etik samt Anna Thunlid, docent i idé- och lärdomshistoria och medicinhistoriker. Varmt välkomna hit, båda två. Tack. Hörrni, man kan ju se kanske det här som vi pratar om här idag som en slags resa. Den går från labbet och sen ut på klinikerna eller från forskningsbordet och ut till oss i allmänheten. Då. Men vad är det i den här, allt det här fantastiska som ni från era perspektiv tycker att vi bör kanske hålla ögonen på
lite extra och behöver diskutera. Och jag vet, Niklas, att du bland annat har funderat lite grann på gränsen mellan sjukdom och egenskaper. Ja, överhuvudtaget kanske vissa gränsdragningar som är kopplade till regleringar. För det finns ju regleringar för det här, hur man tar ut någonting till behandling. Och vad det gäller förändringar i genomet som behandlingsform så krävs det att det här används för sjukdomsbehandling. Mm. Och då kan man fråga sig, som Johan pratade om, det går över kanske att vi lär oss mycket om genomet så att man kan göra väldigt intressanta förändringar och förbättra våra egenskaper och så där. Var går gränsen mellan sjukdom och egenskaper? Det är inte helt klart idag. Det är nog inte alldeles klart idag heller. Men det kommer väl bli ännu svårare. Och framförallt när man får ett tryck från allmänheten att ja, men det här vill vi kanske ha. Och en annan fråga är ju såklart då också vad som egentligen ska botas. Jag vet att när vi pratade tidigare så tog du upp ett exempel, en diskussion om dövhet, där det finns röster bland de döva som hävdar att ja, men det här är inte ett medicinskt problem. Kan du berätta om det? Ja, nej, precis. Det är en väldigt en ny studie som eller nytt resultat att man har visat att man kan hindra den här dövheten från födsel i möss. Och ser det här som ett väldigt stort resultat från medicinsk håll. Men det finns då en community av döva då som motsätter sig detta och tycker att problemet är inte medicinskt, problemet är samhälleligt. Hur vi blir mottagna som minoritet i samhället. Istället, vi är en grupp i samhället. Vi ska inte ses som en sjuk. Och att man då genom att betrakta det som ett medicinskt problem som ska botas också då uttrycker då någonting som är negativt för den gruppen, gissar jag. Ja, det gör man ju också. Ja. Att det är fel på dem helt enkelt. Mm. Tack. Anna, en av de sakerna du tycker att vi bör fundera över, det är risken för ojämlikhet. Berätta. Mm. Det handlar ju om vilka individer och vilka grupper i samhället som kommer att kunna få tillgång till de här behandlingarna. Och nu tänker jag kanske i första hand på de medicinska behandlingarna. En del av de här kommer att vara dyra, åtminstone inledningsvis. Och då är det ju väldigt viktigt vem som får behandling. Och när det kommer, de här behandlingarna kommer ske inom den offentligt finansierade vården, så är det därför viktigt att vi tar en diskussion om prioriteringar inom vården. Men det här med tillgång kan ju också ha en annan aspekt. Och det har att göra med att det finns väldigt starka kommersiella intressen knutna till de här tillämpningarna. Det har vi redan sett. Och det skulle kunna innebära då att människor som har ekonomiska förutsättningar till exempel skulle kunna köpa sig sjukförsäkringar som gör att man kan gå runt det offentligt finansierade systemet och på det sättet kunna köpa sig tillgång till väldigt dyra och avancerade behandlingar. Och när olika grupper har olika tillgång till behandling så finns det också en grund för att det skulle kunna uppstå ojämlikheter mellan individer och grupper i samhället. Och då innebär det här då att det här är egentligen frågor, om jag förstår det rätt, som vi behöver diskutera just nu innan allt detta är på plats, eller? Ja, jag tror att det är viktigt att man börjar föra diskussionen tidigt, inte minst mot bakgrund som vi har hört så många gånger här idag, att utvecklingen går väldigt snabbt. Mm. Och därför är det viktigt att vi som samhälle, att vi gemensamt så att säga, förbereder oss på de här diskussionerna så att vi kan hantera frågorna när de dyker upp och liksom det är skarpt läge. Det finns också en möjlig utveckling mot någonting man kallar för medicinsk turism. Vad är detta och varför kan det vara problematiskt? Ja, medicinsk turism, det handlar om att människor söker sig till andra länder för att få behandling. Och det kan handla då om behandlingar som vi antingen har reglerat så att man inte menar att det är etiskt försvarbart att utföra dem på hemmaplan. Eller av någon annan anledning som finns inte tillgång till de här behandlingarna på hemmaplan. Då åker människor till andra länder för att få den typen av behandlingar. Och det här har vi sett, det förekommer redan, till exempel inom stamcellsterapi. Och risken med det då är att människor betalar väldigt mycket för behandlingar som ett
kanske är väldigt riskfyllda. Det finns ju en anledning för att man kanske har reglerat dem och sagt att det här gör vi inte. Och en annan risk är ju att man betalar för någonting som inte har någon verkan alls överhuvudtaget. Och det är naturligtvis oerhört tragiskt eftersom det här handlar om människor som lever i en väldigt utsatt situation med svåra sjukdomar. Och det här kan vara liksom det sista halmstrået de griper att få behandling någon annanstans. Det är en sak som vi kanske inte pratat så mycket om idag, men som finns i en allmän debatt i alla fall. Det är ju möjligheten att med den här tekniken inte bara bota sjukdomar utan även förändra och förstärka olika egenskaper som vi har som människor. Vilka etiska dilemman ställer det här oss inför? Ja, man skulle kunna tänka sig då att det skulle kunna skapa förändringar och förskjutningar i hur vi ser på olika egenskaper. Och det skulle kunna påverka det vi kallar för normalitet. Det vill säga vad vi i samhället betraktar som en naturligt förekommande variation och vad vi betraktar som avvikande. Om man till exempel tänker sig att man skulle kunna identifiera en gen som förhindrar att människor blir överviktiga. Om vi då kan korrigera den genen så kommer allt fler som får den typen av behandling att ha en minskad risk för övervikt. Samtidigt så uppstår det då en annan grupp som inte har möjlighet eller av någon anledning inte får den här korrigeringen och som blir överviktiga. Och då kommer de betraktas som ännu mer avvikande än vad de kanske betraktas idag. Det kommer kunna ge upphov till diskriminering och liknande. Och en annan närbesläktad etisk frågeställning här handlar om hur vi gör om vi gör förändringar som går i arv till kommande generationer. Det vill säga genetiska förändringar av könsceller, av embryon. Och det här är inte tillåtet idag. Tror du att vi kommer ändra på den här synen juridiskt? Ja, alltså även här så tycker jag det är viktigt att man är förberedd på en sån diskussion. Alltså jag vill verkligen understryka att det här är inte tillåtet idag. Man får inte göra förändringar i könsceller eller embryon och låta dem utveckla till fullvuxna individer. Det anses riskfyllt och väldigt oetiskt utav stora delar av forskarsamhället. Men man skulle kunna tänka sig att man kommer i ett läge när riskerna med den här behandlingen framstår som allt mindre, behandlingen blir allt mer träffsäker, riskerna för olika typer av biverkningar minskar. Och frågan är ju då om det kan man kan komma i en situation när fördelarna med tekniken anses överväga de risker man eventuellt kan ta. För det kan ju handla om behandling av väldigt allvarliga sjukdomar och frågan är om riskerna minskar kan vi då tänka oss att regelverket kanske kommer att förändras. Mm. Och där finns ju de här liksom farområdena och riskområdena som vi har problematiskt. Och samtidigt så finns det ju massor med fantastiska möjligheter inom detta också. Finns det något speciellt du skulle vilja lyfta när det gäller möjligheterna? Jo, men det är ju självklart så att om vi kan behandla sjukdomar till exempel eller på andra sätt förstärka och förbättra egenskaper som gör att människor får ett bättre liv så skulle det ju kunna vara en väldigt positiv användning av tekniken. Men återigen, det handlar ju väldigt mycket om att i så fall så måste det här vara en teknik och en möjlighet till förändring som gäller alla människor i samhället. Annars så hamnar vi i den här risken för ojämlikhet och diskriminering. Ja. Vi pratade ju om åldrandet precis här nyss, Niklas. Vad säger du? Det ligger ju lite längre fram, förstår vi ju här. Men om vi skulle få möjlighet att bromsa in åldrandet och vi skulle kunna alla bli kanske väldigt mycket äldre och säga att du skulle bli 150 år gammal. Hur hade det förändrat ditt liv, tror du? Ja, det kan man ju fråga sig. Vad hade du gjort om du hade fått leva till 150? Är det väldigt svårt att veta vad betyder att man stannar åldrandet? Är det att jag kommer bara vara så här? Du kan säga att du kommer vara så här till du är 150. Hade du fortsatt att bli bättre eller hade du gått tillbaka till skolbänken och lärt dig någonting annat? Tagit chansen. Det beror på också vad man hade haft för ekonomiska möjligheter såklart att gå tillbaka till skolbänken. Men vem vet, man hade kunnat göra en helt ny karriär baserat på ett livserfarenhet. Tror du, är vi redo för den här sortens liksom, diskussioner egentligen? Jag tror det får gå gradvis. Alltså. Jag kan hoppas att det inte blir ett hopp från medellivslängd till på 80 till 150.
För att ja. Då hade nog samhället kanske kollapsat. Det blev för stort. En annan, mycket, väldigt mycket i vår vardag är ju, kan ju faktiskt komma att förändras ganska snabbt när vi ser vad som händer. Hur tror du att idrottstävlingar kommer att se ut om 50 år? Ja. Precis, det var ju som King sa, får hoppas att det inte blir någon gendoping i idrotten, men det kan ju gå på två håll. Dels att vi kommer få gendopade idrottsmän och kvinnor. Mm. Och att det jagas på samma sätt som vi jagar annan doping, om vi nu kan spåra det. På andra hållet är ju om det blir som Johan sa, att vi kommer kunna förändra våra egenskaper till det bättre, lite så enhancement och human enhancement. Och att det accepteras, då blir det ju väldigt intressant. Då blir det väldigt spännande. Och då blir det svårt att säga att det skulle vara dopning om det är ett vedertaget sätt att bete sig på. För jag menar, hård träning är ju också enhancement. Var går gränsen där? Om vi ska kunna diskutera sådana här frågor om etik i samhället så måste vi på något sätt vara informerade. Och utvecklingen går ju oerhört snabbt framåt. Hur resonerar du, Anna, kring kommunikationen som krävs mellan forskarna och samhället? Jag tycker det är väldigt viktigt att vi som forskarsamhälle gemensamt, och här begriper jag både medicin och naturvetare och vi som är humanister och samhällsvetare i detta. Det är väldigt viktigt att vi ser vårt ansvar i den här situationen. Inte bara presentera de fantastiska genombrotten utan också ta upp diskussionen om det här som vi är inne på nu, de etiska utmaningarna som vi står inför. Och att vi i diskussionen kan bidra med kunskap. Men det här är också i väldigt stor utsträckning en fråga om värderingar. Om vi verkligen ska göra allting som vi kan göra. Och när det handlar om värderingar så är det inte bara forskarsamhället som ska vara med och fatta besluten eller påverka debatten. Utan därför är det så oerhört viktigt, menar jag, att vi får en bred debatt i samhället där olika perspektiv från olika grupper kan komma till tals. För det här är en teknik som kommer påverka, som vi har hört under dagen, våra förutsättningar på så många olika plan. Så det måste finnas en gemensam diskussion och som kan ligga till grund för de beslut vi tar kring hur vi ska använda tekniken. Och vi kan ju skicka in det att vad gäller just kommunikation, det är därför forskningens dag finns, för att föra ut så mycket kunskap som finns. Och det är därför också som ni har möjlighet att ställa frågor vidare till föreläsarna efter. Och vi lägger ut alla kontaktuppgifter på sajten. Niklas och Anna, ett stort tack för att ni kom hit och var med oss idag. Tack så mycket. Och hörni, på tal om frågor, då strömmar till en del frågor från er i publiken, och vi har valt ut en del av dem här som vi ska försöka besvara med hjälp av Hinrik Mulder och Karin Broberg. Välkomna tillbaka upp på scenen igen. Och hörni, här är den första frågan. Kommer vi med den nya gensaxen så småningom att bli odödliga? Vem vågar svara på det här? Ja, jag tror att vi i alla fall kommer att kunna förlänga vårt liv betydligt. Och det har vi varit inne på i flera av de senaste frågorna här. Mm. Alltså, som vi hörde nyss, så är det så att det är många sjukdomar som är kopplade till åldrande. Mm. Och kan vi då med genteknik göra så att vi inte drabbas av dem? Och kanske också på så sätt lära oss om vad det är som gör att vi kan förlänga vårt liv. Och det kommer vi kunna göra. Så kommer vi absolut kunna bli 150 år, tror jag. Mm. Men odödlighet, ja, då får man nog bli religiös på kuppen, ja. Tror jag. Ja. Äldre men inte odödliga. Vi kikar vidare. Har allt varit bra med den nya gensaxen, eller finns det exempel på misslyckanden? Alltså, det har ju tyvärr redan hänt att man har använt det här på ett oetiskt sätt. Det är de här så kallade CRISPR-babies, där man i Kina har gjort ett försök, i och för sig ett vällovligt syfte, för man skulle då skydda de här ofödda barnen mot HIV-infektion. Mm. Men det här strider ju väldigt kraftigt mot i princip all lagstiftning i alla länder i hela världen. Även i Kina har man ju då reagerat starkt mot detta. Men det här är ett exempel på hur det kan ibland
tekniken kan springa iväg och folk blir överentusiastiska. Vad blir gensvaret i forskningsvärlden när detta skedde? Ja, avsky är väl kanske att ta i, men nästintill. Att det, unisont har man sagt att det här är helt oacceptabelt. Den här forskaren lär dessutom ha försvunnit. Det är ingen som vet riktigt var han finns. Nej. En risk bara det att... Ja, så att det är riskabelt för forskare att göra. Eller hur? Man kan väl bara följa upp att det är ingen forskare i alla fall offentligt som har sagt eller gjort något liknande efter. Nej. Så det har varit väldigt tydligt avstånd. Just det. En fråga också om Darwins teorier och läror om survival of the fittest sätts ur funktion härifrån och framåt. Men har vi inte redan gjort det? Det är en öppen fråga till er. Det har vi kanske. Alltså jag tror väldigt mycket med den teknikutveckling som har skett för att göra vårt liv behagligt och bekvämt och har ändrat förutsättningen för evolution i stor utsträckning. Nu är evolution svårt att mäta på kort sikt, även om den pågår fortfarande. Vi är fortfarande exponerade för en miljö, och speciellt på andra håll i världen. Men den ser helt klart annorlunda ut bara sedan mobilen kom, elektriciteten etc. Så det finns många andra saker som har satt evolutionen ur spel. Men CRISPR kan säkert bidra. Mm. Så jag skulle vilja anknyta till det Karin säger. Vi diskuterade tidigare det här som kallas för genvarianter. Så att en variant av en gen har ju sannolikt uppstått därför att det har funnits en positiv effekt av den här varianten. Så det här har ju liksom selekterats fram under årtusendena. Problemet som vi har idag är att vår miljö har väldigt snabbt förändrats. Och då kan plötsligt genvarianter som egentligen har uppkommit för att de skyddar oss, då kan de plötsligt vara negativa. De blir, i en ny situation blir de sjukdomsalstrande. Och här saknar vi, tycker jag, väldigt mycket kunskap om hur det egentligen förhåller sig med de här genvarianterna. Om man då ska dra ut det här i förlängningen så innebär det ju att det kan ju vara lite vanskligt att börja mixtra med de här sakerna. Om man inte egentligen vet om det här är en positiv eller en negativ variant man tittar på. Hörrni, jag har en fråga här som jag är övertygad om att de flesta som tittar har haft i sina huvuden. Det är så här, hur svårt är det egentligen att klippa och klistra gener? Det verkar ju jättesvårt för oss som är utanför. Jag har sett att man kan köpa DIY-kit med gensaxen CRISPR. Fungerar det? Faktum är att vi köpte ett sånt här kit till vårt projekt. Och Karin, vad var resultatet av det här kittet som vi köpte? Ja, alltså det vi såg var ju att det var ett fint labbkit kan man säga. Det var fina plast och reagens och så. Men det är ingenting som kan göra CRISPR egentligen. Och jag tror att man får tänka lite på de här do-it-yourself-kiten. De är ganska stora i USA och biohacking är stort. Men vad man egentligen kan göra är nog väldigt begränsat. Utan det kommer nog mera från en önskan i USA där man inte har lika bra tillgång till utbildning som vi har här. Alltså att man ska kunna få ta del. Det är en del av en demokratisk fråga att ha tillgång till teknik. Tillgång till kunskap. Och då blir det här starkt. Men du behöver ett bra kunskap och ett ganska avancerat molekylärt laboratorium för att kunna göra det. Men det sker trots allt framgångsrikt på många delar i världen där man har den här kunskapen. Mm. Till exempel i Lund. En annan fråga är om läkemedel kommer att bli onödigt i framtiden. Eller i alla fall kanske i mindre skala behövt. Jag tror att vi kommer alltid att ha kvar läkemedel i någon form. Det är jag helt övertygad om. Men det kan kanske vara så att kombinationen av läkemedel med olika typer av gentekniker kan verkligen förbättra effekten av medicinerna. Mm. Och man kan väl också säga att när det gäller växtförädling som Mats berättade om, där är det ju så att jag tror däremot att bekämpningsmedel, som ju är en sorts läkemedel för växter, eller att de inte ska drabbas av svampinfektioner eller virusinfektioner,
de kommer att minska drastiskt för att man istället förändrar växterna så att de har en naturlig resistens som finns ute i vilda arter i naturen för att tåla svampar och tåla parasiter etc. Så det kommer att minska både i växter och hos människa, men inte nog tas bort helt. Här är en spännande fråga, Hanne. Den lyder så här. Går det att skapa och möjliggöra superkrafter hos människor? Går det att ta djurs framträdande egenskaper och applicera på människor? Jag lägger till i så fall, vilken skulle ni vilja ha? Alltså, telepati hade varit trevligt, men jag känner dock inte till något djur som är telepatiskt. Men går det och kan vi boosta fram superkrafter inom citationstecken? Alltså vi får väl i så fall använda, om vi ska ta från någon art så är det ju egentligen så att om vi tittar på aporna som vi ändå delar, schimpansen delar vi ju 98% av vårt genom med, men där nog epigenetiken spelar stor roll för att vi ändå har olika egenskaper, så kanske vi kunde få något från apa, kanske klättra lite bättre om vi då modifierar någonting epigenetiskt skulle jag tänka. Själv skulle jag gärna vilja kunna göra spindelväv. Ja. Vi har ju väldigt många gener, även vi människor, för dofter. Men vi använder väldigt få av dem. Det är många andra arter som är helt beroende av det här doftsinnet. Men vi är då ganska primitiva i det avseendet. Så att delvis har de här funktionerna stängts av. Och sannolikt så har det med vår hjärna att göra hur den processar doftintryck. Och då skulle vi kunna aktivera dem kanske? Där kanske man skulle kunna göra någonting, komma på något genetiskt program som man skulle kunna stoppa in och få de här doftmekanismerna att blomstra upp. Alla vi som är oroade att du, Karin, ska börja spruta spindelväv här då, unga ställer ju publiken en fråga här. Vem tar de etiska besluten här egentligen när det gäller såna här saker? Är det politikerna eller är det vetenskapen? Det här är ju samhället som måste bestämma detta. Vi som är vetenskapsmän, vi är ju samhällets tjänst. Det är klart att vi är en röst därför att vi har kunskap och vi kan förtydliga, men det är klart att vi ska ju inte avgöra hur samhället ställer sig till de här frågorna. Men en sak som jag har tänkt på lite grann när jag har suttit här idag, det är att ofta blir det ett fokus på teknik. Och där tror jag att det finns en risk att samhället hela tiden kommer på efterkälken därför att utvecklingen går jättesnabbt och man hinner inte med. Men om samhället hela tiden diskuterar, ja, men vad vill vi, vad är acceptabelt, då tror jag att man har en helt annan beredskap när teknikutvecklingen accelererar iväg. En sista fråga här. Går det även att förändra utseendet, inte bara invärtes förändring i arvsmassan utan även utseendet? Jag tror, Anders, att du kommer kunna få lite hjälp med ditt utseende. Det tror jag, ja. Det är mängden hår vi pratar om. Ja, jag tänkte att det var en cliffhanger där. Det kommer att gå. Och var i tid ligger vi där? Alltså, igen, nu är jag absolut ingen expert på hårväxt, det måste jag säga. Men jag tror att det är mycket möjligt. Det är ju stamceller, alltså hårfolliklerna är ju som små foster egentligen. Alltså, om vi kan aktivera dem hos dig. Så, och andra, så tror jag att man skulle kunna just påverka håravfall i alla fall. Ganska snart. Jag är mer personligen inne på det här med att bota sjukdomar och så. Men, nej, men nu var det utseendet. Det var utseendet ändå. Dagen här närmar sig sitt slut och jag undrar lite grann, vad har ni för avslutande reflektioner nu när vi har lyssnat på allting, vi har sett frågor från publiken. Henrik, vad säger du? Ja, det är mycket man kan säga, men en sak tycker jag är att man känner sig otroligt privilegierad som forskare att få lov att vara med om all den här utvecklingen. Och kanske det allra mest spännande ligger framför oss, det är sånt brukar man ju ofta säga. Och jag känner också att vi har ett väldigt starkt stöd av, i det här fallet, medicinska fakulteten, Region Skåne, Skånes universitetssjukhus, att vi får lov att hålla på med det här. Det är otroligt kul. Och Karin, vad säger du? Ja, jag hoppas att ni som tittar har fått en känsla för
de stora landvinningar, eller förståelse för de landvinningar som har gjorts, alltså vi har pratat om att alltså sekvensera hela genomet hos människa och all den kunskap som det har gett, men också epigenetiken där vi verkligen har börjat förstå liksom den täta samband som finns mellan vår arvsmassa och den miljö och hur snabbt det kan förändras. Och sen då med gensaxen som ett exempel på den här otroliga tekniken att vi faktiskt kan gå in och ändra i DNA och både vilka enorma möjligheter men också vilka utmaningar det finns. Och så att alltså, framtiden ligger framför oss och jag tror att det kommer att hända väldigt mycket. Så jag hoppas att vi får komma tillbaka om 5 år och berätta hur det har gått på forskningsdag. Det hoppas vi också. Stort tack för att ni kom hit idag. Stort tack. Tack. Och hörni, nu är det dags för årets prisceremoni där yngre forskare uppmärksammas och hyllas. Och när den är genomförd så kommer årets pristagare att hålla en kort föreläsning. Men jag vill börja med att säga varmt välkommen till Ingmar Pettersson, forskningschef på Skånes universitetssjukhus som kommer guida oss genom prisceremonin. Välkommen hit! Tack så mycket Anders! Och det blir en kort ceremoni därför att jag tror att vi ska fokusera på att lyssna vad pristagaren vill berätta för oss. Gisela Lilja, du är unik på flera olika sätt. För det första är du unik därför att du är den enda som får pris i år som yngre klinisk framstående forskare. Fantastiskt. Det andra är att så vitt vi vet så är du den första som har en yrkesbakgrund som arbetsterapeut som får det här priset. Det här priset har delats ut. Det är i samverkan mellan Region Skåne, Skånes universitetssjukvård och medicinska fakulteten vid Lunds universitet. Det har delats ut i ungefär 20 år och du är den första arbetsterapeuten som får det här priset. Jag ska läsa upp motiveringen från priskommittén och den får du på det här vackra diplomet. Bedömningskommittén skriver: Gisela Lilja får priset för sin förmåga att kombinera gedigen klinisk färdighet med vetenskaplig stringens inom rehabiliteringsmedicin med utgångspunkt i personcentrerad forskning. Utöver sitt arbete som arbetsterapeut har Gisela Lilja en ledande roll inom forskargrupper knutna både till SUS, Skånes universitetssjukhus och Lunds universitet. Grupperna bedriver bland annat innovativ forskning avseende konsekvenser av hjärtstopp och därtill kopplade interventioner och har också studerat effekter av intensivvård för patienter drabbade av covid-19. Så med detta vill jag säga stort grattis och här får du diplom och så får du blommor. Grattis Gisela. Stort tack. Och nu kommer Gisela att ge oss en liten föreläsning och berätta om sin forskning. Varsågod Gisela. Tack så jättemycket. Tack. Ja, jag är ju förstås otroligt hedrad och glad över det här priset. Och jag ska nu ge ett litet smakprov på delar av den forskningen som har lett fram till det här priset. Jag vill börja med att tacka Helene Pessa Rasmussen och Tobias Kronberg som nominerade mig till det här priset. Det som är extra glädjande för mig är att de tillsammans representerar både min kliniska vardag och det arbete jag gör inom forskningen. Jag vill också som alla andra framgångsrika forskare, om jag nu ska räkna mig till den gruppen, säga att det här är ju absolut inte mitt arbete ensam, utan det är ju ett teamarbete. Och det teamet jag tillhör är den fantastiska forskargruppen Centrum för hjärtstopp vid Lunds universitet, som drivs av 3 seniora forskarna Tobias Kronberg, Hans Friberg och Niklas Nilsen. I den här gruppen pågår mycket intressant forskning som har fått stort genomslag både nationellt och internationellt. Och förutom att det finns massa duktiga forskare i den här gruppen så tror jag att det finns också några nycklar till den här framgången. Vi är en bra blandning av yngre och mer seniora forskare. Vi är också en bra blandning av olika specialiteter, alltså läkare från olika specialiteter här på sjukhuset samarbetar kring patientens resa genom vården.
Vi är också ett multiprofessionellt team, det vill säga vi består inte bara av läkare utan också av arbetsterapeut, fysioterapeut, psykolog, sjuksköterska och så vidare, vilket ger upphov till spännande diskussioner och tankar. Dessutom är merparten av oss verkligen kliniskt verksamma, vilket gör att våra frågeställningar verkligen bygger på det vi möter i vår kliniska vardag. Och våra erfarenheter från forskningen har också en snabb återkoppling tillbaka till den vård vi ger. Ja, nu gick jag för snabbt. Så vad är då min del av den här forskningen? Min del av forskningen tar vid ungefär där mycket av den andra delen av forskningen i vår grupp i kedjan som räddar liv tar slut. Det vill säga hur det går efter patienterna har haft en lyckad återupplivning. Och de här frågorna har fått ett allt större intresse under de senaste åren eftersom överlevnaden efter hjärtstopp har mer än fördubblats under de senaste 20 åren. Om ökad överlevnad så börjar man förstås också fråga sig allt mer, men hur ser det ut för den här överlevnaden? Överlevarna, hur ser livet ut efter hjärtstoppet? Och en av de mest betydelsefulla faktorerna för återhämtning efter hjärtstopp, det är hjärnskada. Hjärnan är extremt känslig för det här cirkulationsstoppet som uppstår i samband med hjärtstoppet. Och för de patienterna som har en lyckad återupplivning och som skrivs in på sjukhuset så är faktiskt hjärnskador den vanligaste dödsorsaken och inte skador på hjärtat. Även för de som överlever den här första kritiska tiden så kan hjärnskada ha stor betydelse för återhämtningen. För att de här patienterna när de kommer in på sjukhuset så är de ofta medvetslösa och de första dagarna vårdas de inom intensivvården. Och inom intensivvården så gör man en rad åtgärder för att skydda de här patienterna från ytterligare skada och då särskilt hjärnskada. Och en metod som man ofta använder är temperaturkontroll. Men den här temperaturkontrollen har och är delvis fortfarande varit ganska lite undersökt vad den egentligen har för effekt. Därför startade man en stor studie som leddes härifrån Skåne. Det var huvudpröva var Niklas Nilsson, men den pågick på 36 sjukhus i 10 länder. I den här studien så testade man om en lägre temperaturkontroll till 33 grader, så kallad hypotermi, hade ett större skydd mot de här hjärnskadorna än en lite mildare temperaturkontroll till 36 grader. Det primära måttet man studerade när det gällde skillnaden mellan de här två grupperna, det var överlevnad. Men man var också nyfiken på lite mer detaljerade utfallsmått som neurologisk funktion och livskvalitet. Och det är här min roll kommer in i bilden. Som doktorand så fick jag möjlighet att vara med och designa den här uppföljningen där man skulle samla in de här måtten 6 månader efter hjärtstoppet och sedermera vara med och koordinerade denna. Resultaten från TTM-studien publicerades i New England Journal of Medicine för några år sedan. Sammanfattningsvis var det omkring hälften av patienterna som överlevde av de som hade inkluderats. Och det är tyvärr ungefär vad man kan förvänta sig hos patienter som skrivs in på intensivvården efter ett hjärtstopp. Av överlevarna så var det 93% som deltog i den här detaljerade uppföljningen efter 6 månader. Det är en ganska hög siffra, men då ska jag också säga att det var mycket hårt jobb bakom att få en så hög andel uppföljda. På ett par av sjukhusen så genomförde vi också en lite mer detaljerad uppföljning, bland annat avseende kognitiv funktion, och där deltog då 287 av de här överlevarna. Resultaten visade att det var ingen skillnad i överlevnad mellan de här två olika temperaturgrupperna. Det var heller ingen skillnad mellan temperaturgrupperna, men ni tittade på de här lite mer detaljerade måtten som neurologisk funktion och livskvalitet. Så sammanfattningsvis, oavsett hur vi tittade på det så kunde vi inte hitta någon skillnad om patienterna har fått 33 graders temperaturkontroll eller 36 grader. De här detaljerade måtten som vi samlade in vid den här 6-månadersuppföljningen har sedan kunnat användas vid många andra studier från vår forskargrupp där man har tittat på olika variabler under intensivvårdstiden, prognosmarkörer för att titta på återhämtning över tid och så vidare. Något som vi också har kunnat använda dem till det är att beskriva gruppen hjärtstoppspatienters återhämtning generellt.
Och det vi fann var att svåra hjärnskador var ovanligt, men även ifall de flesta patienterna rapporterade en god återhämtning generellt och övergripande god livskvalitet, så var det också ungefär hälften av patienterna som 6 månader efter sitt hjärtstopp sa att de inte hade kunnat gå tillbaka till sina tidigare aktiviteter och roller. De faktorerna som visade sig vara mest betydelsefulla för återgång i vardagen var en mycket riktigt kognitiva svårigheter kopplade till neurologisk funktion. De här kognitiva svårigheterna var oftast milda men förekom hos över hälften av patienterna. Andra viktiga faktorer var fatig eller så kallad trötthet, förflyttningssvårigheter och depression. De här svårigheterna är ju inte unika för hjärtstoppspatienter. Vi ser dem också hos många andra patientgrupper med hjärnskada, som till exempelvis strokepatienter, där vi vet att uppföljning och rehabilitering är en viktig del av deras vårdkedja. Men för hjärtstoppspatienterna så saknas oftast de här spåren för uppföljning och rehabilitering. Erfarenheterna från TTM-studien har jag därför tagit med mig in i många andra samarbetsprojekt där vi har tittat på vilka mått man ska titta på hjärtstoppstudier generellt internationellt, men också hur man kan jobba för att öka strukturen kring uppföljning och rehabilitering för den här patientgruppen. Resultaten har förstås också gett upphov till många nya frågor. Det är ju så vi forskare fungerar. Vi har ju sett att de här patienterna har en ökad risk för hjärnskada och att kognitiva svårigheter är vanligt och betydelsefullt. Men i den här lite mer detaljerade substudien så inkluderade vi också en patientgrupp av, eller en kontrollgrupp med patienter som haft hjärtinfarkt men inget cirkulationsstopp. Och då fann vi att många av de här svårigheterna var vanligt i denna gruppen också. Det gör att vi funderar nu mycket på att hjärtstoppet har en stor betydelse, men det kanske också finns många andra faktorer i detta som har betydelse för de problemen vi ser. Det fanns också kvarstående frågor kring det här med temperaturkontroll. Det fanns ju ingen större skillnad mellan 33 och 36 graders temperaturkontroll. Är det kanske så att temperaturkontrollen i sig inte är det som har effekt, utan det kanske att man undviker feber? Därför startade vi 2017 med Niklas Nilsson åter som huvudansvarig prövare TTM2-studien, som är TTM-studiens uppföljare, där man testar om 33 graders temperaturkontroll är mer effektivt mot hjärnskador jämfört med ingen temperaturkontroll alls, men där man undviker feber. Den här studien är dubbelt så stor som TTM-studien. Det är den största intensivvårdsstudie som gjorts på hjärtstoppspatienter någonsin. Den pågår på 61 sjukhus i 14 länder och precis som i TTM-studien så har vi en uppföljning både 6 och 24 månader där vi tittar på neurologisk funktion och livskvalitet. Och förstås kommer detta ge svar på många av de frågorna vi har och säkert också generera många nya frågor. TTM2-studien har inkluderat sista patienten, lyckligtvis innan covid-19 startade eftersom det är en intensivvårdsstudie. Och sista uppföljning har vi här i november, 6 månadersuppföljningen, sen fortsätter det 2 år till. Så att vi har mycket spännande att se fram emot här under våren. Så sammanfattningsvis, majoriteten av de som överlever hjärtstopp har en god återhämtning, men kvarstående problem finns hos ungefär hälften. Och det här kan påverka möjligheten att återgå till vardagliga aktiviteter men också livskvalitet. Men det finns också väldigt mycket kvar att lära sig om dessa patienter. Hur de här olika faktorerna samverkar med varandra. Men också om det kan finnas andra faktorer som har stor betydelse för de här svårigheterna. Kanske kardiovaskulär risk och liknande. Och genom att lära oss mer så kan vi ju ge bättre information till patienterna. Vi kan identifiera dem med störst risk för svårigheter och erbjuda dem bättre stöd och hjälp. Och avslutningsvis kan jag säga att vår långa erfarenhet av att göra uppföljningar i de här intensivvårdsstudierna har också gjort att vi har kunnat ganska snabbt starta ett regionalt projekt här där vi följer upp intensivvårdsbehandlade covid-19-patienter. Där vi fortfarande inte vet så himla mycket, men det jag kan säga är ju att vi ser ju många liknande problem som hos hjärtstoppspatienterna. Så tack så hemskt mycket återigen. Ja. Tack så mycket och ett stort grattis till dig, tack. Gisela Lilje.
Hörrni, arrangörerna och jag, vi vill rikta ett stort tack till alla forskare som varit med här idag och naturligtvis även till er i publiken som deltagit med frågor. Och vill ni läsa mer om det som vi har pratat om idag så finns här en ny tidning, den heter Vetenskap och hälsa och den kan man beställa på nätet där man kan lyssna på de här sakerna som podd finns där poddar finns eller så kan man beställa den som papperstidning. Man kan även ladda ner den från sajten ni är på just nu. Så all information om den här tidningen hittar ni på sajten där ni är just nu. Där finns också alla kontaktuppgifter till forskarna som pratat idag. Så har ni funderingar, frågor, skriv gärna ner dem och skicka iväg dem. Och naturligtvis så går även den här sändningen att se i efterhand. Här från sjukhusavlan i Lund så säger vi tack och välkommen åter nästa år.